Thanks. Olson. Ja, ni ska vara hjärtligt välkomna till det här banbrytande samtalet mellan Alexander Bard och Gustav Kasselstrand. Och innan jag välkomnar upp dem här på scenen så vill jag gärna förklara varför det är ganska banbrytande och varför det sker på den här plattformen. Finns det en minsta gemensamma nämnare som alla kan vara överens med oavsett vad det har för etniskt, kulturellt, social bakgrund, oavsett om du är vänster eller höger, är att du vill leva i ett samhälle som du kan vara tillfreds med och trivas i dig själv och de människorna du bryr dig om. Problemet blir när det politiseras, för det politiska beslutet brukar oftast ske på bekostnad av någon annan via till exempel ekonomisk omfördelningspolitik, men det kan också gälla normativa uttryck och ha påverkan på det kulturella. Och de här politiska besluten, de tas i en kontext och en miljö som råder just då. Men besluten kommer med konsekvenser och de här konsekvenserna påverkar de omständigheterna som först rådde. Och för då kunna ha kvar siktet på den målbilden över det du faktiskt ville uppnå, så måste man också stämma av längs vägen, kunna kalibrera in siktet på måltavlan. Och för att kunna göra det så måste man kunna lyssna på kritiker. Och när det togs beslut i Sverige på, säg till exempel 70-talet rörande det mångkulturella införandet, så har det kommit med konsekvenser som har ändrat samhällsbilden mot de förhållanden som rådde på 70-talet. Och vi har haft kritiker som har varnat för utvecklingen över att ja, men vi vill ha en målbild där vi lever i ett samhälle som alla kan vara tillfreds med. Men istället för att ha ett etablissemang som har valt att justera utifrån de här strömningarna som har existerat, så har man valt att stänga ute vissa ämnen, att man får inte prata om vissa saker. Och tillsammans med det så har man också stängt ute vissa aktörer. Och det var därför väldigt glädjande att höra när Alexander Bard gästade podden Hur kan vi? Att han vill inte bara föra ett samtal om ett riktigt ämne som inte egentligen inte diskuteras i den allmänna diskursen, utan han ville också föra samtalet med en riktig aktör. För vi kan ha personer från etablissemanget som pratar om viktiga frågor, men det blir ingenting annat än show wrestling. Det blir ingenting annat än ett skådespel, för de går runt och sparras kring ämnet. Så det spelar inte bara roll vad som diskuteras, utan det spelar också roll vilka det som diskuteras. Och jag tog kontakt med Alexander Bard efter jag hörde det här och jag erbjöd min medieplattform Palestra Media. Och jag förklarade konceptet med vad Palestran är. Det är det antika namnet i Grekland. Förberedelse för den fysiska kampen. Det var där de antika grekiska männen tränade närkamp för att kunna försvara sig och sin familj. Men det var inte bara vad det var. Palestran var också platsen där Aristoteles hade sin filosofiskola. Så Palestran är ytan där du förbereder dig för såväl den fysiska kampen, alltså kampen bar den riktigt varm applåd. Man kan se att folk har väntat på det här. Bara på det där varma applåden för att hälsa dig välkommen upp tack på scen. Tack så mycket. Jag är glad att vara här. Kan du bara lite kort berätta
varför vi är här. För ingen av oss hade suttit där vi sitter om det inte hade varit för jag det. Är jävligt nyfiken på Kasselstrand. Han är ju förbannat karismatisk. Han kommer från Östergötland. Så att vi skojar innan att det är folkungarna som tar tillbaka Sverige. För Mälardalen är så fjolligt nu så att det är dags för folkungarna att komma från Östergötland och ta över Sverige. Det är ju hövdingen och prästen. Här är prästen där i hövdingen. Det är liksom det vi spelar på hela tiden. Nej, men så här, jag tycker att kampen för fria ordet är det absolut centrala just nu. Fienden mot fria ordet idag, på engelska säger vi begreppet social justice warrior. Och jag ser det är Rousseau som har kommit tillbaka jättestarkt. Jag skulle säga att jag är ju marxist egentligen. Troligen är jag verkligen marxist alltså. Och Lenin var inte marxist och Mao var absolut inte Pol Pot doktorerade på Rousseau, inte på Marx, fast ni vet det. De där massmördarna allihopa är jävla idioter. Ja, Rousseau i alla fall, Rousseau fast på 70-talet, han skrev tjusigt och pampigt alltihopa. Människan föds som en tabula rasa, vi föds som ett tomt kort och sen går det att fylla människan med vad som helst. Ni vet de människorna som tror att kön inte finns till exempel. Ni, tror ni att kön finns? Tack! Tack god Gud. Det är så jävla mycket astrologi, tarotkort i svensk politik numera som fan är helt skrämd. Alltså. Ja, men det är lite intressant. Jag vill flika in en fråga. Rousseau är problemet. Den svenska vänstern, 200 år av fred fuckar upp ett folk. Okay, det är ett stort experiment som pågår i landet. Krig ibland kan vara ganska bra, tror jag. Men i alla fall, på 1970-talet så svek den svenska vänstern sitt arv från Marx, den resterna de hade. Socialdemokraterna var någon slags tamt försök att göra Marx till schysst. Och läser man till exempel ett gammalt anställningsbrev från 1920-talet, en vanlig arbetare fick jobb och sådana saker. Det är fasansfull läsning. Alltså man måste fatta liksom hur jävla tufft det var att vara fattig för i Sverige. Och fattar man inte det, då är man bara hjärtlös. Så man förstår marxismen var den kommer ifrån. Och sossarna gjorde sin grej, men de var ju klara på 70-talet. Det fanns inget mer för dem att göra. Det var en ren maktapparat kvar. Och då övergav hela svenska vänster Marx. Då slutade Marx och gick över till Rousseau. Och då kom de här identitetspolitiken. Och då var det så här, ja, jag är ett litet offer här. Jag är ett offer och så är jag ett offer och nu ska jag ha massor med pengar från staten och alla ska tycka synd om mig. Och så kommer nästa, nej, jag är ett ännu större offer än vad du är. Nu ska jag ha mer pengar, ännu mer resurser. Och så kommer tredje som säger, nej, jag är det största offret. Jag är ännu större offer. Och sen måste alla med offren på något sätt förenas då, för du ska bygga en vänster av det här. Och då är det så att i psykoanalysens värld så förenas man genom att man hittar ett objekt. För har man ingen vision, har man ingen kuk, har man ingen stake och vill man ingenting. För då förenas man med det heter att gå till det förlovade landet. Men har man inte det, då måste man förenas genom att hata någonting istället. Och det heter objektifiering, när ni får lära det. Och objektet här blev ju någonting som kallas den vita heterosexuella mannen. Vem nu det är. Ja. Och det här är så jäkla sunkigt, för det betyder att alla de här gaphalsarna sitter i de akademiska institutionerna och ska genuscertifiera varenda universitet. De håller på överallt med sina tokerier, med sina galenskaper. Och de bryr sig inte dugg om någonting produceras, om någonting som sägs är vettigt. Utan vad spelar roll är vem som talar. Har ni hört något så fjolligt i hela ett liv? Vem som talar? Det är väl något som sägs som är intressant. Det här är liksom det Versailles, alltihop, på dessa tonfall och etikett, allting. Hur kan du säga det där ordet? Och hur kan du bli sedd med honom? Och tänk nu, har du varit nära Kasselstrand? Fick du bultpest nu eller blev du bög? Eller vad hände? Alltså det är så jävla sjukt, liksom. Man blir ingenting för att man pratar främmande människor. Man blir i bästa fall klokare dessutom. Man lär sig saker av andra människor. Det var debatt handlar om. Och det här har landat i någon slags diket. Det här är svenska vänster. Det är Miljöpartiet, det är Vänsterpartiet. Det är bara bittert. Det är bara gula bränd. Rökande, bittra människor som hatar vita, heterosexuella män. Allt, till och med Stockholm Pride. Det blir inte ens bögar att vara med längre i Stockholm Pride. Av någon anledning är de vita, homosexuella män också diskvalificerade nu. Liksom. För de är inte tjocka och bittra nog för att vara med längre i tåget. Så. Du hann flika in Gustav Kasselstrand i någon mening. Han är ju där. Snygg. Han är ju snygg. Ja, fula människor hatar alltid snygga människor från avundsjuka. Okej, okay? Det är fundamental Freud. Jag är benägen att hålla med att det är den stiligaste politiker vi har. Men du sa att du var sugen på att prata med han. Jag skulle ju komma in på boken, han inte ens det. Okej, jag ska bara säga så här. När svenska vänster fastnar så, och då är det så här. Då är det så här, jag söker på saker med Gustav, det är så här. Det finns en väldigt farlig fälla man kan fastna i då. Och det är att den där vithetssexuella mannen gör sig själv till ett offer. Då har han inte ett skit bättre än de andra jävlarna. Det är jättefarligt att fastna i fällan. Ja, men alla är på mig. Ja, men om alla är på dig och du blir ett offer och så börjar prata om dig själv som ett offer och du synd om dig, då är inte jag med längre på tåget. Jag tror inte på offerkulter. Jag tror inte på det här. Jag tror på stolthet och styrka. Jag tror på starka män och starka kvinnor. Därför jag hatade MeToo. Jag hatade min morsa också och alla andra vettiga äldre kvinnor. Och så, vad är det för fel på unga brudar? Det bara smacka till gubbjäveln och tafsa på det. Vad är det för fel? Sen när blir du svag.
den här dyrkan av svaghet, alltså det är någonting Nietzsche och Marx har gemensamt. De föraktar svagheten och de föraktar människor som gör svagheten till sin identitet. Och det jag är rädd för är det att vita heterosexuella män sätter på sig en svensk flagga och en blågul kostym eller någonting och så leker nationalister alltihopa. Och sen springer omkring Olof-kulter, för det kommer inte bli dugg bättre och värre. Utan jag tror så här, om du är vem du är, om du är svensk medborgare och du är stolt över det och du håller ditt pass med stolthet, oavsett bakgrund, det spelar ingen roll vem du är, då börjar från position av styrka. Och då kan vi intressanta debatter som alla vinner på, vi lyfter varandra istället. Det är dit jag vill komma. Så att jag är här för att reda på om Gustav och hans följe håller på med offerkult eller inte. Om han är stolt över sig. Han ser stolt ut i alla fall. Då kan vi bygga någonting. Då kan vi bygga saker ihop. Ska vi bjuda upp Gustav på scen och så får vi faktiskt höra. Ge Gustav en varm. Varmt välkommen. Ja, det var nog jämn sport där med applåderna. Får se om det här blir mer om en dialog eller om det fortsätter på monologlinjen. Ja, men... ja, visst. Vi får se. Jag vet att du har ett väldigt upptaget schema nu. Vi är mitt uppe i en EU-valspurt. Kan du berätta vad händer? Vad rör sig i ditt huvud just nu? Har du kunnat fokusera någonting på det här inför det här samtalet? Eller är det bara valrörelse och partipolitik? Jo, nej, men jag är alltid helt fokuserad här i stunden här och nu, så att det är inga som helst problem, utan nu tänker jag inte ens på att jag har varit på turné i 2 månader. Och vi inledde ju hela valrörelsen i Köpenhamn för att Sverige inte har någon yttrandefrihet eller demokrati, så vi fick åka till Danmark och sparka igång EU-valrörelsen för ett svenskt politiskt parti. Så där börjar ju hela min vår i mitten av mars, och sen har jag varit runt hela Sverige i stort sett på över 50 möten från Boden i norr till Malmö i söder. Och det här är ju fortfarande... Trots att det har varit jätteroligt att vara ute på turné, så är det här ett evenemang utöver det vanliga. Det här är det absolut roligaste som jag gör under hela EU-valsturnén. Jag tror att det är det absolut roligaste som ni tycker att hela den här EU-valrörelsen har inneburit också. Och det visar intresset för den här debatten också. Det är Sveriges absolut hetaste debatt, för att det är en riktig debatt. De flesta debatter vi har i Sverige är inte debatter. Men Anders Lindberg och Göran Greider sitter i samma morgonsoffa och intervjuas av någon PK-politiker. Det är inte en debatt. Det är absolut inte en debatt. Utan det är förklätt till en debatt mellan 2 personer som tycker exakt samma sak i exakt samma frågor och har exakt samma polare. Det är inte det här, utan det här är en riktig debatt. Och det är säkert massor saker som jag och Alexander inte tycker samma sak i. Och låt oss då diskutera detta. Det är ju det hela yttrandefriheten bygger på, om bara människor som tycker... Jag menar... Om bara människor som tycker samma sak med varandra ska diskutera, vad fan får vi för samhälle då egentligen? Då får vi ju Sverige, Nordens Nordkorea till samhälle, och vi lever i det mitt här och nu. Men någonting som slår mig nu när jag varit ute på turné också är att Sverige har drabbats av masspsykos, för att det finns otroligt mycket människor som springer ut på våra torgmöten när de får höra att Alternativ för Sverige kommer till stan, så springer de ut, och den gemensamma nämnaren för de som står och protesterar är att de inte har fyllt 18 år än. Så att om de nästan alltid 15 år har blivit hjärntvättade i det svenska skolväsendet och får tillsagt av sina lärare att du ska ut och skrika på Alternativ för Sverige, det är din insats mot rasismen, det är din insats för demokratin, stå och vråla och skrik och upprepa dig själv hela tiden, så har du gjort en viktig insats för att Sverige ska bli ett mer tolerant samhälle. Så att det möts i stort sett på varenda torgmöte vi är på, så står de där, och de är alltid lika förutsägbara, de ser likadana ut, de har samma ord, samma ramsor, samma hat i sina blickar, och det är de som är de toleranta. Jag menar, och så klimatstrejkar de också. Ja, och jag är den farliga då. Jag är livsfarlig, jag är antidemokrat. Senast i Växjö häromdagen så fick vi vårt torgmöte sönderskriket av den här toleranta vänstern som protesterade mot mig, som är så hemsk. Så det är något jag slås av idag, att det är en masspsykos, för att de tycker inte det här själva. De vet inte vad de tycker, utan de har blivit tillsagda av andra att det är det här som gäller. Så Sverige är ett samhälle som har väldigt lätt för att drabbas av olika masspsykoser. Ta bara hela Greta-grejen. Där hon ska bestämma över vuxna människor. Det är inget fel på Greta, men det är en masspsykos som har drabbat hela Sverige. Och det är extremt farligt. Och jag hoppas att den här debatten idag kan bli första steget bort från masspsykosen, eller masspsykoserna som präglar vårt land. För det går ganska snabbt mellan svängarna. Den här masspsykosen avlöses av en annan. Så att det gäller att hänga med i svängarna i Sverige. Så här är första steget för att göra Sverige lite mer normalt igen.
Jag tänkte bara en sista fråga innan jag lämnar över ordet till kvällens initiator. Och det är, du nämnde Sverige som Nordkorea och du förklarade lite med masspsykosen. Men kollar man på Sverige utifrån ett regelverk så är det ju ett ganska liberalt land som... Ja, vi tillåts ju till exempel sitta här och föra det här samtalet, vilket vi inte skulle få göra för vi var i Nordkorea motsvarigheten. Så vad är det som har hänt när vi ändå har ett regelverk som tillåter det fria ordet i någon mening, som tillåter samtalet, men att samtalet inte det till trots faktiskt äger rum? Ja, men det är det som är så farligt med Sverige. För i Nordkorea så vet man om att det är diktatur. I Sverige så vaggas man in i föreställningen att vi lever i världens mest öppna och demokratiska land. Den här debatten är hatad av hela det politiska etablissemanget. Det är det absolut värsta de vet. De avskyr yttrandefriheten. Mig veteligen så finns det inte en enda journalist här från en enda större träskmedia i Sverige. Inte en enda journalist, trots att det här är det absolut mest intressanta samtalet i Sverige på år. Men det finns ingen som skriver om det. Och det är ett DDR- eller Sovjet-tänkande, att man tystar ner fullständigt de intressanta debatter som faktiskt finns. Och istället serveras vi en debatt mellan två meningslösa partiledare från riksdagspartierna som tycker exakt samma sak, eller Göran Greider och Anders Lindberg-stuket. Så det är klart att Sverige på pappret är en demokrati, och det är klart att vi på pappret har yttrandefrihet, men i praktiken har vi inte det här i det här landet. Och det är det som gör Sverige extra farligt och skrämmande, för att det finns många människor som vaggas in i den här förljugna inhemska självbilden om världens mest demokratiska land. Sovjet hade samma grej. Vi är världens mest framgångsrika land. Världen står på kö för att flyga in till Moskva och studera världens mest framgångsrika exempel, Sovjetunionen. Det var ju falskt. Det var ju lögn. Men det fanns de som trodde på det. Så där har vi Sverige idag. Det är en demokratur, en blandning mellan en demokrati och en diktatur. Och det är därför Sverige är så farligt. Stammen, nationen och imperiet är ju kvällens tema. Skulle du vilja... Jag ska förklara vad jag menar med det. Det är att jag har ju rest världen runt den här senaste boken Digital libido. Vi håller på och jobbar, Söderqvist och jag skriver det. Vi åkte runt och studerade stammar i hela världen. Det intressanta vi upptäckte var att de är likadana allihopa. Människan har alltså ett gemensamt ursprung, Homo sapiens. Och vi har delat upp oss bara under några få tusen år runt hela världen. Och det är ganska intressant att det är så få skillnader faktiskt. Jag kan alltså sitta och studera folk som bor i Kongo, Botswana, Nya Guinea, Grönland, Kanada, vad jag vill. Och upptäcker samma mönster som återkommer. Och det vi gör idag är att vi håller på med helt ny vetenskap. Vi håller på mycket med teknologimaskiner som heter dataantropologi. Så att jag kan alltså testa och titta på beteenden jag ser i de här stammarna. Och sen kan jag köra det via data på miljontals moderna människor idag. Och se era beteenden då. Vi har till exempel något som kallas Dunbar-siffran som är väldigt intressant. Och Dunbar-siffran, det var en brittisk sociolog som heter Richard Dunbar som kom på att, eller Roger Dunbar som kom på att förmodligen finns det en ursprungsstam som vi människor orienterar oss efter. För vissa beteenden vi människor har i alla kulturer som återkommer. Och de har tillyckats fastställa den till 157 personer i snitt för oss människor. Och det betyder att när vi ska relatera till 150 andra människor, då har vi inget svårt för det alls. Vi har med orden familj. Det är ett av de finaste ord som finns. Det finns i varenda indoeuropeiskt språk till att börja med. Vi har också ord som stam, tribal och sådana tribalstruktur. Där är jag oerhört intresserad av. Intresserad av människor förhåller sig till varandra. Jag tror nämligen inte på individen. Jag är inte amerikan. Jag tror inte på Descartes. Jag tror vi människor är ett flockdjur och vi letar efter en stamtillhörighet eller en svärm som vi kan känna oss hemma i och trygga i. Och där kan vi vara oss själva. Och det betyder att det finns olika sorters män. Det finns olika sorters kvinnor. Det finns till och med roll för de androgyna, för jag ser dem i varenda stam med. Ungefär 5% av befolkningen blir hårfrisörer och hunduppfödare. Det är bögar och spialer, så vet jag. Plus att alla parterapeuter i världen är bögar, så vet jag. Ja. Alltså vi har nytta av dem. Jag kan idag sitta och säga till varenda människa jag träffar i världen att dina gener och din personlighetstyp har någon gång varit en vinnare, därför finns du här idag. Ett jäkligt starkt budskap att kunna ge till vilken människa som helst. Och det kan jag göra överallt i världen idag. Nu problemet är att när vi sen skulle helt plötsligt bygga de första fasta bosättningarna för 6000 år sedan. Vi började utveckla jordbruket. Vi fick skriftspråket. Vi kunde lagra mycket mer information. Vi behövde inte memorera allting längre. Vi kunde lagra information. Då byggde vi den första civilisationen. Och problemet var att de första 1000 åren av civilisationen var jävligt blodiga. För det var helt enkelt så att man misslyckades i min stam som bodde på den här platsen i floden. Då drog jag bara ner för floden och slog ihjäl alla där och tog deras grejer och åkte tillbaka. För så gjorde man i nomadstammen. Man slog ihjäl alla som inte tillhörde den egna stammen. Det finns alltså ingenting naturligt i oss människor som ska gilla den 158 personen vi träffar. Jag tror man måste förstå det, om vi ska förstå hur människor är och försöka skapa ett humant samhälle.
Och då kom den stora utmaningen. För 1000 år efter det började, med början i Mesopotamien, så kom shamanerna från olika stammar på att vi får hitta på någon berättelse som binder ihop de människorna varandra. Kommer de fortsätta slå ihjäl varandra? Och det är de första städerna som byggs i historien. Det var ritualplatser. Och det var helt enkelt så att Gustav kanske knallade upp för ena ziguratten här. Och så knallade Alexander upp för ena ziguratten här. Och så sa Gustav, ja min stam, jag har en gud som heter Arvid. Och så sa jag liksom, ja jag sa, vi har en gud som heter Håkan. Okej? Och vi har nu tittat här vid ritbordet och kommit att Arvid och Håkan är egentligen söner till samma gubbe. Och han heter Gud. Så hittar man på religionen. Och det är det briljanta med religion. För religionen har under historien, de stora religionerna i historien, lyckats hålla oss i hyfsat mycket fred genom att binda ihop större grupper av människor. Och då fick vi de första klanerna. Och fick de en gemensam berättelse så lyckades de hålla ihop. Sen gick vi mot de här städerna och då kommer kriminalitet och andra grejer i bilden. För ju större komplexare system vi människor bygger, desto större risker är att människor hamnar utanför systemet och inte känner sig hemma längre. Och då får vi sådana saker. Och nu är det så att hela den utvecklingen fortsätter. Fram. Början på 1800-talet skulle förmodligen du och Gustav i alla fall hålla med 100%. För då kommer Napoleon med Napoleons armé. Och hans armé slog världen med häpnad för att alla soldater kunde läsa, skriva och räkna. Det var tryckpressen slog igenom effekterna den gången. Och efter det föddes nationalstaten som en del. Den moderna nationalstaten var Hegel som skrev den på 1800-talet i början. Hyllade Napoleon. Och så sa han så här, nationalstaten är en utmärkt institution. Vi kan ta Napoleons armé och bara kopiera den och bygga alla institutioner utifrån det. Det gjorde vi i Europa så vansinnigt framgångsrikt. Vi erövrade hela världen på grund av det. Vi befolkade våra städer. Vi industrialiserade världen. Byggde kapitalismen. Nationalstaten. Vi koloniserade dessutom 3 kontinenter till och befolkade dem. Och du kan åtminstone inte säga att vi var mesiga. Det vore fel att säga det. Kanske inte politiskt korrekta, men jävligt framåt. Och det betyder så här att jag älskar nationalism. Jag gillar nationer som idé. För att nationen det är så långt vi hittills lyckats stretcha människors lojaliteter. För då pratar vi ett gemensamt språk. Vi är inte inom EU, därför funkar inte EU. Vi har inte någon EU-dagstidning på morgonen och sånt där. Vi har olika språk i EU, det rör till det. Men om du har ett gemensamt språk i en nation, då har du någonting du kan bygga på. Därför måste nationen räddas idag och fungera. Vi kan inte bygga någonting annat. Men, då har vi det här med det digitala. Om jag kom från en annan planet och landade på jorden idag och skulle rapportera tillbaka min planet vad jag såg här. Då skulle jag förmodligen rapportera tillbaka att det är en sak som verkar veta vad den gör. Och den saken heter internet. Och till internet är 8 miljarder jävligt förvirrade kroppar kopplade. Det är hur jorden ser ut idag. Vi skrev en bok som heter Globala imperiet för 15 år sedan. Och det skrev att internetprotokollet är det perfekta protokollet för att skapa ett imperium. Det vill säga det är ett imperium. Och det är teknologi idag. Pluggar du till ingenjör i Sverige idag kommer du klara det lysande. Teknologin kommer att ta över och styra världen. Men teknologin, den kräver av oss att vi ska finnas i en global ordning. Och kunna ha fredliga, fungerande relationer med alla folk i världen. Och det här betyder att jag måste gå tillbaka som filosof och studera Persimperierna, Romarimperierna, alla imperier till historien och säga, vad har vi gjort till historien för att binda ihop nationer så nationer kan verka i fred? Det är för mig den stora utmaningen i vår tid. Och den vill jag höra Gustavs take on. Jag vill ha din take på den grejen. Mm. Vi lämnar över, men du behöver inte replikera just på det, utan du har ju förberett ett, kanske ett öppningsanförande. Nej, men det kan jag gärna göra, för att det är exakt de här frågorna jag har tänkt på. Och jag kan bara börja med att säga att vi kommer ju aldrig vrida tillbaka klockan till en tid som är svunnen. Alltså, vi kommer aldrig någonsin att backa från teknikutvecklingen. Vi kommer aldrig kunna rulla tillbaka globaliseringen. Alltså, vi lever här och nu och tekniken kommer bara fortsätta utvecklas på alla möjliga sätt. Så om 20 år, 30 år så kommer vi inte känna igen oss i dagens samhälle jämfört med vad vi vet då. Så att jag är inte bakåtsträvare på något sätt. Det är fait accompli. Globaliseringen, den finns här. Det är någonting att förhålla sig till. Allting annat är totalt naivt att drömma tillbaka till en tid som aldrig kommer komma tillbaka. Så att det måste man ha i åtanke att så kommer det vara. Frågan är bara, vad gör vi av den här globaliseringen som finns? Och jag gör en stor skillnad mellan globalisering och globalister. För globaliseringen, den är oundviklig. Den är totalt oundviklig. Och den började ju, dess storhetsfas är egentligen inte idag, utan på 1800-talet. Då har vi den första enorma globaliseringsvågen. Och den är mycket större på många sätt än idag. Alltså på 1800-talet så får vi ju bilen, vi får tåget, vi får telefonen, vi får förbränningsmotorn, vi får telegrafin, radio.
ganska kort efter kommer flygplanet. Så att allt det här är ju sånt som ökar globaliseringen genom att det är enklare att kommunicera med varandra, enklare att resa över hela världen. Det här sker på 1800-talet och upphör någonstans kring första världskriget då världen går i en annan riktning ganska länge. Men hela den där perioden då vi globaliseras, det är ju drivet av starka nationalstater. Det är nationalismens århundrade, 1800-talet. Det är länder som konkurrerar med varandra. Det är Tyskland som tar över efter att Storbritannien stagnerar. Det är USA som kommer upp på världskartan på riktigt. Det är nationer som producerar de här innovationerna. Starka nationer med en välutbildad befolkning och driften, nyfikenheten att hela tiden bli bättre, hela tiden bli mer innovativ. Så att det är nationer, nationalstater som producerar allt det här. Vilket innebär att globalisering och nationalism, det är inte motsägelsefullt, utan globalisering drivs ofta på av nationella intressen. Ta internet bara. Föregångaren till internet, ARPANET, är ju ett resultat av den amerikanska försvarsmakten som utvecklade det här genom DARPA, som är en organisation som lyder under försvarsministeriet, som kom på att det är ett mycket bättre sätt att kommunicera med varandra i försvarsmakten. Sen görs det här mer civilt och blir mer kommersiellt. Men väldigt många av de stora innovationerna vi har haft med internet till exempel, det är ju ett resultat av nationella intressen, av nationalism. Exakt samma sätt är det med Silicon Valley som växer fram där det amerikanska försvaret har en ganska stor närvaro i Silicon Valley. Annars hade det aldrig växt fram och blivit världens mest innovativa område. Så det är absolut inte någon motsats att vara nationalist och samtidigt inse att globalisering är oundvikligt. Nu är den stora frågan, vad gör vi då av den här globaliseringen? Vad är Sveriges roll? Kan Sverige tjäna på globaliseringen? Och jag menar att den naiva övertron på globalisering som lösning på alla problem, den håller just nu på att totalt förkastas på historiens soptipp. För att om vi ser den här dagens våg av globalisering som börjar någonstans på riktigt på 90-talet och sen tar det fart med internet, så någonstans kring millennieskiftet och framåt så finns den här totala naiva övertron på att globaliseringen löser alla problem. Det gör den inte. Och det är därför vi idag i land efter land har en megatrend att man vill ha starka ledare som sätter sitt eget land i främsta rummet. De länder som fattar det från början, Singapore, Kina, Schweiz, de kommer få mycket mindre dramatiska politiska förändringar än de länder som inte förstod det här. Du kommer se mycket mindre dramatiska förändringar i ett land som Schweiz eller Singapore, för de har hela tiden förstått det här, att om vi ska vara med i en globaliserad värld så måste vi också ha stark nationalism i våra länder. De länder som... Så de kommer klara sig ganska bra. Men de länder som inte förstod det här, det är de som idag genomgår enorma politiska förändringar. Då tänker jag på Italien här, där Salvini gör formidabel succé som en stark nationalistisk ledare. Jag tänker på Brasilien med Jair Bolsonaro och hans enorma framgångar där nere. Jag tänker på USA framför allt, som har varit stora förlorare på globaliseringen. Jämfört med Kina då, som har varit stor vinnare. Det är klart att USA någonstans inser att en naiv tilltro till globaliseringen, det bara flyter med, det kommer inte fungera. Utan vi kommer behöva en stark ledare som är nationalist, Donald Trump. Exakt samma sak är det med Brexit. Storbritannien som inser att vänta, den här lösningen fungerar uppenbarligen inte för det brittiska folket. Det är inte en bra lösning för Storbritannien att bara glida med här och inte ha starka ledare. Och det är därför man vill ut ur Europeiska unionen, för det fungerar inte för Storbritannien. De gjorde en demokratisk revolution 2016. Så den nya trenden är att vi inser att vi är en globaliserad värld. Vi kommer inte komma ifrån det. Men för att det här ska fungera så krävs det starka politiker som faktiskt inser att det de till syvende och sist kämpar för, det är deras eget land och deras eget folk. Endast då kan de bli vinnare i globaliseringen. Jag håller med dig faktiskt. För du säger att det är ett faktum, det är på det sättet. Och jag skulle tippa så här att i Sveriges fall så är det så att vi kommer att ha en rejäl kommunkris ganska snart i landet. Det har vi redan. Ja, men integrationskostnaderna hamnar på kommuner som inte klarar av den. Mm. Problemet är att de bra kommunerna, starka kommunerna i Sverige som har många bra skattebetalare kommer att klara integrationen, med de som är absolut sämst och fattigast kommer att klara det sämst. Och vi har dessutom den högsta privatbelåningen i världshistorien just nu i Sverige. Och det är därför kronan har fallit så kraftigt sista året. Så att vi har förmodligen, och vi har inte haft en kris i Sverige sedan 1992. Vi är såklart för att vi har två problem. Det ena är att vi inte haft krig på 200 år. Och det andra är att vi inte haft en lågkonjunktur på 25 år. Alltså det är ingen i Sverige som är under 50 år gammal idag som minns en lågkonjunktur. Och det betyder att belåningen är jättestor, privatbelåningen är jättestor, och samtidigt som står många kommuner på urinens brand. Så att den här trenden du pratar om, det skulle jag vara med om, den kommer förstärkas dessutom under 5-10 år framåt.
Men jag pratar då även om det, om vi kanske på 15-20 års sikt måste landa någonstans. För att, precis som du säger, så hade vi en lång period mellan ungefär 1815 och 1914, i alla fall i Europa, av fred. Och enorm ekonomisk tillväxt. Det var liksom Frankrike, Tyskland, England, USA för en del också. Ryssland hade enorm ekonomisk tillväxt på 1800-talet. Och den bröts ju brutalt också när det blev krig mellan de här nationalstaterna 1914, som vi vet. Och det kriget i sin tur, med en jävligt dålig fredsöverenskommelse, öppnade vägen för Hitler och Stalin, så fick vi ett världskrig till. Och ungefär 100 miljoner döda människor i Europa. Vi lever fortfarande konsekvenserna av den här perioden från 1914 till 1945. Och jag vet, det här är inte grejer att leka med heller, för att jag ser stora dialektiska förlopp över tiden. Och då är frågan så här, om jag kan fråga dig då, Gustav. Kan vi då sen, för sen kommer maskinerna, sen kommer robotarna, och de är alla globala. De jobbar alla från stora jävla dataflöden, stora datamål idag. Och där är problemet med Europa, och det är varför jag tycker den här kontinenten sover. Det är att vi har 11 sådana här stora datamål i världen idag. 5 av dem ligger i Nordamerika. 4 av dem ligger i Kina. 1 ligger i Ryssland, Yandex. 1 ligger i Indien, Flipkart. Inget i Europa. Inget ligger i Europa. Så att Europa är jävligt sömnigt och dekadent och trött. Liksom. För att vi var framgångsrika hela perioden fram till 1914. Och sen sköt vi oss själva i huvudet och så in i helvete jävligt som vi gjorde. Och vi har inte repat oss än idag. Och det är därför jag gjorde nu, när du åkte runt och kampanjade för ditt parti, så jag jobbar med Bolli Samling som delar vissa uppfattningar och inte gör det. Men jag har istället åkt runt på en turné på alla teknologiska utbildningar i Sverige, på tekniska högskolorna, för att pusha alla ingenjörer i Sverige och jobba hårt och plugga det. För att vi kommer vara så enormt beroende av den ingenjörsdrivna exportindustrin i Sverige, för den ska ta oss ur den här smällen när den kommer. Men bortom den, som vi fortfarande är fråga att orientera oss till, och det är ju vi människor med en eventuellt kommande massarbetslöshet, felutbildade och alltihopa, med alla genuscertifiering och allt, de kommer vi slänga på soptippen på en gång. Det är det första vi gör när krisen kommer. Men om krisen kommer på 2020-talet i Sverige, då är frågan, hur ska vi då förhålla oss till när maskinerna där ute som tar över världen är globala? För de kommer alla operera utifrån de här stora datamålen. Mm. De kommer att orienteras utifrån att när jag sitter och testar mina hypoteser, då kör data mot 7 miljoner människor och kan bevisa det jag säger. Det är extremt spännande att kunna göra, men samtidigt är det ett problem. För att då måste Sverige på något sätt ha ett membran och inte en fast gräns. Alltså vi måste ha en gräns där vi kan säga, kommer du till Sverige med kappsäck full med pengar, fixat allting, vi släpper in dig. Kommer du till Sverige, fixat jobb, bostad, allting och ger mervärde till landet, höjer ni månad, måste vi kunna släppa in dig. Samtidigt som vi säger, kommer du till Sverige och jävligt trasig alltihop, då är vi väldigt begränsad människor kan ta i det läget. Jag skulle kunna köpa den politiken om vi sitter 10-15 år framåt, men jag tror också reaktionen, det du pratar om är reaktion mot globaliseringen, men vi kommer också för reaktionen mot den här reaktionen. Jo, men absolut. Alltså, jag har väl ingenting emot om det kommer somaliska Nobelpristagare till Sverige, men de är inte så många. Mm. Så absolut har du helt rätt i det här. Det kommer bli svårt för svenskar att överhuvudtaget få jobb i framtiden. Det kommer att vara en oundviklig utveckling, teknikens framsteg. Vi kommer inte undan det. Så givet att det är svårt för svenskar i Sverige som talar svenska, uppenbarligen kan alla sociala koder, svårt för dem att få jobb, så är det totalt omöjligt för i stort sett alla invandrare vi släpper in från underutvecklade länder att ha någon chans i Sverige att klara sig. Absolut, men jag gör stor skillnad på olika invandrare. Absolut ställer jag grupp mot grupp. Jag gör jätteskillnad på olika människor, det måste man göra i Sverige. Det har varit alldeles för lite av den saken. Alla ska in, alla ska klara sig. Det här naiva tilltron till att i världens snällaste land Sverige kan alla klara sig. Så kommer det inte vara, utan det spelar ingen roll vilken politik man officiellt sätter som stämpel på Sverige, för att verkligheten är ju vad den är. Och det kommer bli ett otroligt brutalt uppvaknande för många människor som idag är övergödda av bidrag, A-kassa och väldigt mycket annat och inte produktiva. Så är sanningen. Och det innebär ju ytterligare ett argument mot invandringen, för vi kommer ha nog med problem med svenskar som hamnar i utanförskap, kriminalitet, bidragsberoende, arbetslöshet, allt det där. Det kommer bli enorma problem framöver. Nu har vi inte det problemet än idag, för att idag finns inte arbetslöshet bland svenskar. I stort sett är svenskar i total arbetskraft. Alltså det är väl 1-2% av svenskar som är arbetslösa. Arbetslösheten idag är ett importerat problem, men vi kommer få problem med arbetslöshet bland svenskar. Och jag har inte ett enkelt svar på exakt hur enorma förändringar det här kommer innebära för samhället. Men jag kan bara säga att jag tror att man kan ge upp tanken att man kan ringa en myndighet och få bidrag. Det kommer inte finnas pengar till det. Så att civilsamhället kommer stärkas i betydelse. Har du vänner, har du familj, så kommer du klara dig väldigt bra. Eller åtminstone mycket, mycket bättre. Och vi lever ju redan idag i den här systemkollapsen. Det är många som, om du har fått ett inbrott, och du ringer inte ens polisen. För du vet att de inte kommer, och de kommer bara om det är fara för liv eller död. Så
redan idag lever i den här systemkollapsen. Det är bara en trend som kommer att förstärkas, tror jag, hela tiden. Civilsamhällets renässans och välfärdssamhällets kollaps. Det tror jag vi kommer att uppleva ganska bryskt framöver. Ser du skatteuppror också det här då? Absolut. Jag menar, Sverige måste ju radikalt sänka skatterna. Och det måste jag säga också att jag håller med i allt det du säger om Europa. Europa är trögt och en världsdel som sackar efter. Europa har extremt jobbiga fack, höga skatter, inkompetenta politiker, alltså allt, och sen massinvandring naturligtvis då, som Europa är ökänt över hela världen för. Det är den kontinent i världen som har satsat allra mest på det här aktiva experimentet att införa mångkultur. Det finns ju inte på andra kontinenter. Det finns migrationsströmmar, men det här medvetna experimentet att vi ska göra vårt eget harmoniska, vår egen harmoniska världsdel mångkulturell, det finns ju bara i Europa. Så att Europa kommer sacka efter, och ett stort problem här är den europeiska unionen. Och jag ska sammanfatta kort varför. För att ju mer man frångår tanken om nationen som idé, nationen som gemenskap, om man vill sträcka sig utöver detta till ett imperium, då blir det ofrånkomligen så att du kommer få väldigt mycket mer maktkoncentration på ett och samma ställe. Du kommer få otroligt mycket mer problem att kommunicera. Då behöver du mer byråkrati. Raka motsatsen till imperiet, det är ju familjen. Det finns ingen som har en code of conduct i sin egen familj. Regler som säger vad man ska göra och vad man inte får göra. Men storbolag har det. Multinationella företag, de drunknar i byråkrati och code of conducts och HR-avdelningar för att man inte kan kommunicera med varandra. Får vi en imperieutveckling, vilket EU är ett försök till, EU är ett modernt imperium i Europa, då får det också samma resultat med byråkrati, enväldiga maktfullkomliga härskare som Jean-Claude Juncker och andra personer. Så EU är ett enda stort problem för Europa och kanske huvudanledningen till att Europa sackar efter så mycket. Man presenterar EU som att det är en möjlighet för oss att tävla med USA och Ryssland och Kina och så vidare. Men det här är länder. Det är inte Europa. Europa kan aldrig någonsin bli ett land. Så vi har bara sett till att skjuta oss själva i foten genom att införa den europeiska unionen. För den bryter ju med allt det som har gjort Europa framgångsrikt genom historien. Nämligen konkurrensen mellan nationalstaterna. Så att jag håller med helt att Europa kommer sacka efter. Och det gör vi redan idag. Det finns faktiskt experiment som jag tycker är mycket bättre än EU. Och det är Indien. Och så man kommer ihåg att Indien har ekonomisk tillväxt på nästan 10% per år. Jag gillar Modi som fan, som du säkert känner till också, den enda Modi. Med tanke på att han har vänt det. Det var en jävla soppa han tog över från den där galningen Indira Gandhi. Hon körde nästan in i botten. Men det intressanta med Indien är att det funkar på imperienivån. Därför att om du jobbat mycket i Indien, och jag gör det mycket, så märker jag att delstaterna i Indien har sina egna språk, egna tydliga identiteter. Pluggar utav helvete, jobbar hårt idag och jobbar sig uppåt från en väldigt fattig nivå såklart, men det går väldigt bra för dem. De slutar åka till USA och Indien, de stannar här hemma i Indien och gör sitt företagande där. Och där har de egna lokala språk i Tamil Nadu, Maharashtra, de olika delstaterna. Och sen har de en imperieordning som funkar. Men den imperieordningen funkar för de har ett gemensamt språk, och det är faktiskt engelska. De använder inte hindi, de använder engelska som gemensamt språk. Det är dagstidningar på engelska saker, så har en debatt parallellt med de olika delstaterna som också förs på nationell nivå. Och du har inte stora konflikter mellan delstaterna i Indien. Tvärtom, de har hittat en ganska bra lösning som funkar för dem. Så jag ska säga att det finns imperier som fungerar, det är absolut. Men jag håller med dig om att EU är dysfunktionellt. För det enkla med EU är att det är ju byråkraters fantasier om någon slags Karl den Stores Europa som ska konstrueras i efterhand. Men eftersom inte fransmän lär sig engelska, och inte italienare gör det heller, och polackerna lär sig inte engelska, de lär sig tyska när vad de gör, och vi sitter upp och kan i bästa fall lite hacka engelska i Sverige, så finns det inte någon gemensam agenda. Och finns det en gemensam agenda i ett imperium, är det inget imperium. Det är en jävligt, jävligt tung koloss som harplar sig fram. Och jag skulle säga att det vi då gjorde i Europa var att vi använde den här välfärdsstaten och byggde ut den efter 1945 och blev pacifister allihopa som en naturlig reaktion igen på andra världskriget. Det var inte så konstigt. Men problemet med den pacifismen är att allting som var manligt och starkt hade stake har man sett ner på ända sedan dess. Och så har man framhållit en slags fjollig idé om att vi ska skapa ett samhälle som ett exakt dagis. Det var Europa idag. Det är dagis alltihopa. Liksom så här. Det är dagis och gulligt och alla bryr sig om etiketter och tonaliteter och alla ska vara snälla och gulliga och alla ska lyssna på varandra fast de inte har någonting att säga. Och sen sitter man bara och sover. Det är en väldigt dekadent kultur helt enkelt. Och det skulle jag säga är för mig de sista 80 åren i Europas stora dilemma. Jag skulle EU, om EU får beskatta oss, då blir jag förbannad. Då är jag med i Svexit på en gång. Jag lovar jag.
Jag är ju för Brexit. Jag säger inte för Brexit. Jag är för Brexit för att engelsmännen stack ut hakan först och vill lämna EU. Och någon jävla tvungen att göra det. Så att jag tycker, jag håller med Brendan och Neil i England, att det är bra att engelsmännen röstade ut. Sen kan Skottland lämna England. Ska Skottland gå med EU. Och Nordirland får gärna förenas med Irland. För jag tycker att brittiska imperiet får gärna försvinna helt och hållet. Okay. Men engelsmännen vågar i alla fall göra Brexit. Och jag beundrar dem för det och stöttar dem i det. Då kanske vi kan sitta och vänta lite lugnt också och se hur, vad som faktiskt händer innan vi bråkar för mycket. Men jag säger det, om du får en överstatlig beskattning så går raka vägen till Bryssel. Börjar de jävlas på det sättet, då är jag färdig med EU också. För då har byråkrater att leka imperium och inte mogna för det alls. Och det är därför jag jämför med Indien som faktiskt funkar jävligt bra som det gör. För det är en bra modell att jämföra med. För jag håller inte med dig när du säger att du är skeptisk till mångkulturen. För jag har inget problem med mångkultur i sig. Men jag har problem med kulturer fulla med svaghet och offerkulter. Och blandar du svaghet och offerkulter och folk ser väldigt olika ut och pratar väldigt olika språk och olika religioner, då får du fan i med en soppa, då är jag med dem. Men om du åker till Australien till exempel, som tar in över 200 000 invandrare per år, men de sätter de stackarna som inte fixar sina papper och inte plockat sig flyktingläger och tar sig upp en båt, då får de sitta på en jävla ö i Söderhavet, sen åker de hem och så kommer de inte tillbaka. Medan de gladeligen tar emot 200 000 sökande, hårt arbetande kineser och andra, absolut, som har papper i red, pluggar på universiteten, jobbar hårt och bidrar till ekonomin. Så jag är inte alls, jag är inte invandrarfientlig alls. Det är en jäkla stor skillnad mellan en migrant som kommer till Sverige, papper i ordning och kan bidra till och ge ett mervärde i vårt land. Fine, fair enough. Mm. Vi gärna det. Absolut. Men och det var därför jag betonade just att när man pratar om Europa så handlar det om att medvetet göra sina egna harmoniska nationalstater mångkulturella. Och det är unikt i historien att det finns ett politiskt projekt bakom detta att totalt förändra samhällets fundament. Det har man inte i Indien, utan i Indien, ja, du har ju otroligt mycket folkgrupper och otroligt många språk där. Och det är vad du har att jobba med, naturligtvis. Och då måste man ju dra slutsatsen utifrån det, att hur ska vi få det här att fungera på bästa sätt? Men det är klart att det har varit utmaningar för dem. Och jag pluggade i Singapore ett halvår. De har ju tre stora folkgrupper plus då de högutbildade invandrarna från Europa och västvärlden som kommer. Men de har inte tagit emot en enda flykting. Inte en enda flykting till Singapore, och det är världens rikaste land. De tar emot högutbildade invandrare. Och de... Det är ju ett mångkulturellt land, absolut. Det har ju kineser, indier och malajer i Singapore. Och det får funka efter bästa förmåga, för att det är vad de har att arbeta med. Men de skulle aldrig någonsin få för sig att, ja, men eftersom vi har tre folkgrupper här så kan vi ta in lite fler folkgrupper. För de har fullt gå med att hålla det där i schack. Och de har också behövt införa en ganska så repressiv stat för att det inte ska spåra ur fullständigt. Så man ska inte tro att bara för att det finns länder som Indien och Singapore som ändå är framgångsrika på många olika sätt, att det där kan fungera i Sverige, att i världens mest homogena land påbörja ett mångkulturellt experiment där vem som helst kan komma hit och säga att ja, men jag vill bo i Sverige, så du är varmt välkommen alldeles oavsett vilka kvalifikationer du har. Och det är där som är den stora skillnaden, att jag menar, när jag pluggade i Singapore, jag var ju den enda vit i klassen, så att jag lär känna människor från Indien, Japan, Singapore, Kina, överallt, men alla pluggar ju där för att de har någonting att bidra med. Det är ju en meriterad invandring de har i Singapore. Och så fort du kommer till Singapore så får du fylla i ett papper där det står att vi har rätten att skicka hem dig omedelbart. Du behöver inte ens vara kriminell, utan om du bara blir jobbig för Singapore så åker du hem. Jag flikar gärna in en fråga, för jag tycker jag börjar urskilja liksom vart ni eventuellt inte verkligen inte är överens. Och frågan riktar sig till dig, och jag tror att det kommer bollas över ganska snabbt tillbaka. Och det är, skulle Alternativ för Sverige och Gustav Kasselstrand fortfarande vara för ett svexit, även fast alla i Europa pratade ett gemensamt språk? Absolut, skulle vi vara för svexit. Definitivt. Jag menar, språk är ju bara en identitetsmarkör som nation. Det innebär ju inte att det är samma nation. På samma sätt som att Tyskland och Österrike, det är olika nationer ändå, även om de talar samma språk. Så att... Det skulle vi absolut vara, och återigen, det finns ju många argument för svexit, men ett av dem är ju just att vi blir ju mindre konkurrenskraftiga i EU. Vi blir mer byråkratiska. Återigen, ju större imperium desto mer byråkrati får du, desto mer maktfullkomlighet, desto fler tankemönster om att vi ska ha ett enväldigt maktcentrum, Bryssel. Allting ska gå via Bryssel. Så att den tankefiguren är väldigt enkel när du har ett imperium, att du ska helt enkelt styra med dekret från en mäktig stad. Medan motsatsen är då familjen. Familjen är alldeles för liten för att bygga någon nation på, uppenbarligen. Och stammen också för den delen. Men nationen som idé är ju det mest livskraftiga vi har. Och låt mig ta ett exempel. Island, en av världens äldsta nationer. Över 1000 år gammal historia. Nämn ett imperium som har varit över 1000 år. Romarriket, var de 600 år, 700 år kanske. Island har överlevt
ja, sen Hedenhös. Vi vet ju inte när Island grundades eller kom till. Samma med Sverige, det är urgammalt. Vi kan inte säga ett år då Sverige grundas, utan det är framväxt organiskt. Och nationen Sverige består än idag genom krig och fred och kriser. Och vi består än idag trots feminism och mångkultur. Svenskarna är... Och även om vi inte talar om nationen så vill jag bara avsluta med att svenskarna är redo att segregera sig maximalt och ta lån som de inte har råd med. De är redo att utsätta sig för enorm personlig risk med den kommande räntehöjningen som kommer bli brutal för att slippa bo med invandrare, för att hårdare, för att nationen är så stark. Det är vad det handlar om. Nationen finns fortfarande där, även om folk inte pratar om det och säger att det är obsoleter från 1800-talet. Varför i så fall vallfärdar inte svensken till Rinkeby där man kan köpa lägenhet mycket billigare och få bo med 100 olika nationaliteter? Istället så belånar man sig upp över öronen för att bo med andra svenskar. Nationen lever, svenska nationen lever efter minst 1000 år. Den är livskraftig även om politikerna låtsas som att den inte existerar. Vi kommer ha nationen även i framtiden. Det visar sig att imperier kommer och går, företag kommer och går. Det är svårt att nämna företag som är över 100 år gamla, finns olika exempel, men normalt sett så kraschar alla företag förr eller senare. Men vi kan nämna ett stort antal nationer som har överlevt minst 1000 år. De nationer som inte överlever, det är ofta nationer som utsätts för imperietänkande, som slukar sitt imperium. Där imperiet då skickar sin befolkning till den nationen och förr eller senare så kommer den här nationen att upphöra att existera. Nästan alltid beror det på att imperier inte respekterar nationernas särart. Där har vi nationernas styrka. De består över tiden. Jag ska säga... Du kan inte prata om nationer på det sättet från 1800-talet. Vi har inte dem innan, men vi har däremot olika språkområden. De språkområdena som har förhållande till varandra. Vi har dessutom inte förrän vi har tryckpressen 1450 får vi möjligheten att ens trycka böcker på någonting annat än latin och grekiska i Europa. Och vi har inga nationalspråk att prata om före 1700-talet heller. Så det är lite tid där. Jag tror man kan hålla sig bara till de sista 200 åren och säga att nationen har varit en framgångsrik modell. Det är jag fullständigt överens med det om. Då kan man bygga väldigt mycket på det. Men jag skulle säga så här, att nu är det också en helt ny värld vi går in i. Och ska vi inte bli nostalgiska och inte ta på soffakoftan så håller jag inte med där. För att du nämnde ju Singapore här. Och världens 6 rikaste och framgångsrikaste länder idag heter Singapore, Dubai, Luxemburg, Caymanöarna, Qatar. Och de har alla en sak gemensamt. Mauritius kommer in i kartan. De har alla gemensamt att de faktiskt är multikulturella och de är stadsstater. Så går tillbaka till historiskt och ser något som funkar absolut bäst i världen idag, så är det stadsstaterna. De drar inte omkring på en stor, dyr landsbygd med underutbildade människor som de måste släpa runt på det. Utan det är verkligen en elit som bor ihop med en annan elit. Vi kallar det etokrati i våra böcker. Det är dit världen är på väg väldigt mycket. Och det är egentligen den modellen som just nu överlägsen. För att när Stockholm börjar titta på att Stockholm har en produktivitet som ligger 40% över resten av landet. Och det drar iväg mot 50. Och tittar på konflikten i England så är inte det en konflikt egentligen alls mellan England och EU. Det är en konflikt mellan London och resten av England. Brexit var resten av England protesterade mot London som de såg fullt av ryssar och araber hade blivit arrogant. Problemet är att det var ryssar, araber och mycket arrogans i London. Problemet var att London har också 50% högre produktivitet än resten av England. Värdet skapas där idag. Människor jobbar hårdare i storstäderna. De pluggar mycket längre och skaffar sig mer avancerade utbildningar. De är mycket mer beredda på att ta emot när det här teknologiska imperiet som jag pratar om kommer. Vi har inte heller någon EU-vän. Jag tror inte heller det kommer hålla längden. Utan jag menar att vi får ett imperium idag som är teknologiskt och till och med kommer täcka hela världen. Och det imperiet kommer slås ner med stadsstaterna och de kommer vara starkast i sådana fall och bäst förberedda på det. Och då måste vi förberedas på att även Sverige, ganska snart med kommunkriser och alltihopa, kommer att ha en rejäl konfliktzon mellan Stockholm och resten av Sverige. Det kanske några universitetsstäder hänger med Stockholm och så slåss de med resten av landet. Det här är den typen av konflikter jag ser framför mig. Och jag behöver något mer än din nationalromantik. Jag behöver en story till. För att jag kan inte som prästen idag gå upp och säga att det räcker att prata om att nu flyttade vi för att det är hudfärg in i den här stadsdelen och alltihopa. Ja, data visar på de sakerna, man bor nära sin egna. Jag har inget problem med segregation alls. Jag skulle snarare säga att de riktiga världsstäderna som vi ska ha som förebild idag, som gamla Bysans, eller Ctesifon i Perserimperiet, gamla Babylon, alla de gamla stora imperiestäder, gamla Rom, alltihopa, de var multikulturella och segregerade. Du fick bo med ditt eget folkslag, din egen grupp. De kollapsade ju. Nej, de höll jävligt länge, många mest. Länge, men inte så länge som Island gjorde. Rom har hållit mycket längre än Island. Island var inte ens befolkat när Rom grundades. Städer håller mycket längre än både nationer och andra gener pratar om. Så att
jag har inget problem med multikulturella grejerna. Jag har inget problem med att folk får bo vad fan de vill. Och vill ha, är det hudfärg som är plötsligt en subkultur, så ta då hudfärgen om du vill göra den. Det är för mig ett svaghetstecken att du inte klarar att bo till en granne som har andra ögonfärger än du. Absolut, har. Men det, ja, det... Så jag, folk kommer göra precis som de vill i fall. Och segregering har alltid funnits i alla kosmopolitiska storstäder. Men när jag sitter som filosof och jobbar idag, så måste jag komma med en ny berättelse och lägger till någonting till det bättre, Gustav. Att den här berättelsen blir för mig reaktionär och bakåt. Och den hjälper inte mig. Du kan bygga en plattform, du kan jobba med det. Mm. Men du kan inte hjälpa mig bygga berättelsen vart vi ska gå sen. Jag ser inte det förlovade landet, jag ser inte staken, jag ser inte det som höger oss själva som vi ska nå fram till här. Utan jag ser en reaktion som vill tillbaka någonting där du kan vara trygg igen. Jag kan fatta det. Men jag ser inte vägen framåt. Och du har ändå bott i Singapore. Du har sett hur bra den stan funkar. Du vet hur de här städerna fungerar idag. Och den nya eliten flyttar de här städerna. Och de skiter i Sverige våra höga skatter och därifrån. Ja, absolut. De vet inte vad Sverige är ens. Och det är ju en fördel att känna till det här. Att Sverige är totalt okänt runt om i världen. Alltså, de kan inte placera på en karta. De kan inte skilja mellan Sverige och de andra nordiska länderna. Och de kommer aldrig bry sig om att göra Sverige till ett bra land. Alltså Sverige är totalt ointressant, precis som att det är totalt ointressant för oss en provins i Indien där det bara bor 10 miljoner människor som inte känner till ens vid namn. Så det innebär att det är ändå vi som bor i Sverige som måste göra någonting bra av det här landet, för det är ingen annan som kommer göra det åt oss. Och det innebär också att tilltron till globaliseringen, att den skulle lösa Sveriges problem, vilket jag inte tror att du säger i och för sig, vill jag vara tydlig med. Den kommer aldrig lösa våra problem, utan vi måste själva ta makten över vårt eget öde. Vi måste själva inse att om Sverige ska klara sig, om vi ska skapa ett bra land, så måste vi vara aktiva. Vi måste ha en stark politik som premierar det svenska folket. Och vi måste ha en politik som överbrygger klyftorna då mellan stad och landsbygd. För att, vad är den alternativa lösningen? Att man styckar upp städer från sina länder, London, Stockholm, Berlin och andra städer ska bli stadsstater. Totalt orealistiskt, kommer inte att hända. Och vi vill inte att det ska hända heller, utan vi vill hålla ihop Sverige. Så att jag är politiker och du är filosof. Och jag har ju tvingats bli politiker eftersom jag vill lösa problem. Egentligen identifierar mig som politiker och jag har aldrig haft någon dröm om att vara politiker. Jag tycker det låter lite pretentiöst, nästan lite lillvuxet sådär. Men jag är ändå en person som vill identifiera problem och lösa problem här och nu för Sverige. Jag tycker att det är jätteintressant att spana över teknologisk utveckling och diskutera Singapore och så vidare. Men det är ändå Sverige som jag är verksam i. Och det är klart att man kan dra slutsatsen att Singapore, det har varit otroligt gynnsamt för dem att vara en stadsstat. Otroligt litet land, du kan ta dig överallt i landet på 50 minuter med metron i princip. Men så ser det inte ut i Sverige, utan vi har en verklighet att förhålla oss till. Och det är en verklighet som gör att vi kan egentligen inte titta på länder som Singapore eller Monaco eller liknande. För att det är inte en realistisk lösning för Sverige. Vi kan inte men du kan ju lära en massa av de länderna. Jo, man kan lära sig, absolut. Och det är det jag försöker göra också. De har inte de här fixerade gränserna. De har membran som gräns istället mycket, mycket mer. Stora internationella flygplatser, stor rörelse. Folk reser in och ut hela tiden. Det är rörelse som håller igång ekonomierna. Det är rörelse som får de här länderna jo, men växa, vad är alternativet givet då att vi får den här klyftan mellan stad och landsbygd som redan finns och som förmodligen kommer att bli värre? Alternativet är att stycka upp ett land där städerna blir stadsstater. Jag tror inte på det. Absolut inte. Jag menar, då har vi inte ett Sverige längre. Och det är därför jag menar att ja, det kan låta reaktionärt om jag nu vill bevara Sverige så som det har sett ut tidigare och sett ut under lång tid bakåt till historien. Men det är vad jag kämpar för, att det här landet ska kunna hålla ihop. Och jag inser att det finns problem med det här. Jag inser att det finns de som tycker att London kan skjuta ut sig så slipper de alla white trash på brittiska landsbygden. Men det är inte ett alternativ. Det är möjligen för globalister det är ett alternativ som inte har en lojalitet till sin historia och till sitt land. Men har man lojalitet för sina förfäder, vilket jag tycker är fint. Jag tycker inte att det är gammalmodigt. Jag tycker inte att det är reaktionärt att vi tittar på hur Sverige har varit tidigare. Har man den lojaliteten, då inser man att det där är totalt orealistiskt och absolut inte en väg framåt. Utan vi får hitta andra lösningar att hantera den här situationen. Får jag röka hampa i ditt Sverige? Enligt mig? Ja. Ja. Tack. Jag tycker faktiskt det. Redan där har du dragit undan marknaden för kriminella gängen. Bara där har du sparat mycket pengar. Jo, men jag tycker faktiskt det. Tack. Jo. Så gammelmodig är jag inte, vet du. Ja. Hampa är väl gammalmodigt om något? Vi kan typ borde jag är själv inte part i målet, aldrig på faktiskt hela mitt liv. Utan har dragit slutsatsen utifrån egna studier att det här är förmodligen en bättre lösning. Men det är inte en profilfråga för mig, så att någon får gärna tycka totalt motsatt. För att vi har viktigare frågor att diskutera i alla fall än folks rätt att röka på. Jag diskuterar folkets och nationens överlevnad här, Sverige. Och det är därför som jag tvingas bli
radikal. Folk säger Gustav Kasselstrand är så radikal. Ja, men vad ska man kalla det då? Vi har ju radikala problem i Sverige idag. Mångkulturen måste bort. Återvandring. Återvandring måste inledas. Det inser ju vilken femåring som helst att har vi tagit hit människor som inte har här att göra, då måste de ju åka hem. Det kan ju vem som helst fatta utom politiker som inte tänker som vanligt folk gör. All feminism måste totalt bort från samhället. Och det, ja, det är radikalt. Hela det politiska träsket, det var ju du också inne på, dyrkan av medelmåttighet, dyrkan av svaghet, präglar Sverige och hela Europa. Allt det där måste bort. Det måste bli en meritokrati, måste bli mer disciplin igen, måste vara, det måste vara dåligt att vara dålig i Sverige. Nu är det ju så att jag sitter med HR-chef och företag hela dagarna och när det kommer in 23-åringar och ska söka sina första jobb så säger de att invandrartjejerna är helt överlägsna svenska tjejerna. Helt överlägsna. Mycket drift här, mycket mer framåt, vill mycket mer saker. Ja, men det är det du säger, det är vilken kultur har vi odlat. Du måste ju också, jag är inte, jag är inte svensk egentligen. Jag säger bara att vi har tyvärr haft en kultur vi odlat sedan 1945. Det kan vara jävligt bra med lite vitamininjektioner i kulturen. Jo, men vad har jag vi för invandring idag? Jag menar, är det Nobelpristagare som invandrat i Sverige? Afghanistan, Irak, Somalia är de största länderna varifrån vi tar invandrare. Det är några av världens fattigaste och mest underutvecklade länder. Och så tror man att det ska funka i Sverige. Så det är inte den invandringen vi har haft. Det är inte Singapores invandring, det är inte Kanadas invandring, utan det är invandring från några av världens mest underutvecklade länder som vi har öst in i Sverige. Och resultatet blir därefter. Sverige är på väg att bli ett u-land idag. Det är ju verkligheten. Vi är inte där än. Men okej, om integrationen fallerar så är det ett stort jävla misstag och självklart är det jävligt beklagligt och jag håller med dig fullständigt med integrationen. Men jag skiljer på integration och invandring och det är bra att du gör det också och kan förstå skillnaden i det. Jag har ingenting emot om Sverige har varit homogent blir ett mycket mer uppblandat land i framtiden. Det har inte jag problem med. Och där kan vi helt enkelt bara låta väljarna få avgöra om de skulle välja med det mycket alternativ de vill ha. Jag är inte rädd för det mångkulturella och varför jag inte är rädd för det är för att vi är på väg mot en mycket mer kosmopolitisk värld. Och jag vill ha ett starkt Sverige i den här världen. Och det är därför jag anser att Sverige skulle vinna mycket på istället att vi bjuder in de invandrare så vi kan få hit. Och det är inte lätt att få hit de bästa programmerarna och bästa ingenjörerna i världen vi har flyttat hit. Absolut. Det är inte världens roligaste land att bo i, ska jag i alla säga. Får man röka hampa i Stockholm blir det lite lättare för dem i alla fall. Men någonting kul ska man på fritiden i alla fall. Liksom. Jo, men det håller jag med till 100% alltså. Så att, gärna invandring av rätt. Så vi slipper lägga alla nya techföretag i Berlin för Stockholm är så jävla tråkigt. Men det jag har inte problem med det i sig, därför det kosmopolitiska finns i historien också. Det finns mycket väl byggt där också i historien. Och det betyder att nationen är en story, och jag gillar den storyn, det vet du. Men det finns andra historier också. Och en annan historia som funkar i Kosmopolen. Och jag kan också mycket väl tänka mig att i sådana fall går in för ett Sverige där du odlar Kosmopolen i sådana fall på två eller tre ställen i landet. Och så har du i sådana fall nationalismen mycket mer odlar på andra ställen. Och gör du det ganska medvetet, vilket mycket väl kan tänka mig, så får de i sådana fall tävla med varandra. Det är bara ännu mer fair. Det är en marknad. Men det är inom självklart ramen för ett Sverige. Mm. Om du tittar på Indien till exempel, som exempel tidigare, eller om EU hade fungerat. Då skulle EU sagt så här, vi ska självklart ha en experimentzon i Europa. Om olika länder i Europa ska ha olika policy, få fatta olika beslut, bestämma själva vad de vill göra. Och sen får de fan tävla med varandra vilket som är najsaste land att bo i. Kan ni flytta runt bäst ni vill? Det hade jag gillat som fan. Men det är inte det vi har idag. Nej, men jag säger, det här är ett ideal för mig som är det kosmopolitiska. Och jag sätter det kosmopolitiska mot det nationalistiska. Jag säger att nationen måste fungera för att det kosmopolitiska ska vara möjligt. Men om du vill möta de utmaningar vi står inför när internet tar över världen, vilket det kommer göra, då tror jag att de länder som drar ihop sig som musslor och stänger in sig och har hårdare gränser kommer klara sig sämre än de länder som öppnar upp sig och ser sin gräns med ett membran. Mm. Och ett membran behöver inte vara amatörmässigt eller dåligt designat. En briljant ingenjör kan bygga ett bra membran som vet mycket väl om att membranen ska släppa in allting utifrån som adderar mervärde. Och var jävligt noga med att man kan släppa ut saker också som i sådana fall inte ska vara kvar som skit. Okay? Det betyder inte att jag automatiskt tycker att någon som kommer till landet och brudar på vissa premisser och kommer hit ska helt plötsligt automatiskt kastas iväg nästa år för att ska ändra lagarna och reglerna igen. Lite färre regler för alla kan vara jävligt bra. Men du kan till exempel ha den regeln att en kontributiv roll är väldigt mänskligt. Alla stammar jag har besökt. Så jag vet i alla fall att killarna går ta livet av som de inte har en kontributiv roll inom 20. Tjejerna skaffar åtminstone barn om inte annat från en kontributiv roll. Men att vara en vuxen människa och inte känna att man bidrar till sin stam eller sin familj, det är bara att dra skam över sig själv. Göra sig själv fullständigt onödig. Och det är det farliga vi kommer hamna i när den teknologiska revolutionen kommer.
Vi kommer ha en jävla massa svenskar som klarar sig utmärkt. Alla killarna jag träffade nu och tjejer för den delen på ingenjörsutbildningarna kommer klara sig utmärkt. Pluggar ut projektledare, kommunikationsroll då, du kommer klara utmärkt. Vi vet att de här sektorerna kommer ha massor med jobb att göra de närmaste 30 åren. Vi ska trolla med hela samhället och bygga augmenterad verklighet överallt. Varenda jävla yta ska bli spännande och intelligent och hända. Ja, det är klart att det kommer skapa massor med jobb. Svenska företag är världsledande på sånt här idag. Och de behöver arbetskraft utifrån. De tigger och ber om få hit indiska programmerare och att tyska ingenjörer ska flytta hit. Och framförallt att vi ska få ingenjörerna som får från Sydeuropa. De får taskiga löner och komma till Sverige och få bättre löner. Och sen kan vi istället ta semesterbostäder i Italien. Det är en bra deal. Så jag ser en rörelse som kosmopolitisk värld som jag inte är rädd för. Mm. Den kan mycket väl hända. Däremot säger jag så här. Jag håller med om integrationspolitiken. Och jag säger så att du har ett jättemomentum. Du kommer se livsfarlig ut närmaste 50 år, Kasselstrand. Jag lovar det. Gör jag inte det ännu? Ja. Det kan jag ge det. Därför att du är mitt med den reaktionen som pågår. Du vet hela Steve Bannon, Talib allihopa, men tänker att jag får ögonen på dem länge och vet att de absolut får sin momentum. Men jag vill också säga att det kommer också bakom den krisen efter det ett stort uppvaknande. Och jag skulle vara jävligt rädd för ett Sverige som har gått så jävla illa med och varit så mycket kris i att landet bara låser in sig. För jag tror det är en dålig modell för framtiden. Jag vill ha en membran till gräns. En intelligent gräns. Inte en korkad, dum gräns som är livrädd för allting som är annorlunda. Nej. För den vinner vi inte på. Den kommer vi inte klara. Jag tror att vi är helt överens om det. Men vem vill ha en sluten nation som är misstänksam mot andra länder? Alltså, det finns ju ingen som vill ha det. Allra minst jag som nationalist. Jag älskar andra länder. Jag älskar det kulturutbyte du kan ha med andra länder. Jag träffade Marine Le Pen förra veckan i Tallinn för den delen. Mina bästa vänner är utlänningar. Och där fanns människor från hela Europa. Jag har bott utomlands, studerat utomlands, så att absolut, jag menar, någon form av provinciell nationalist där vi sluter oss mot världen och ser alla som fiender, det är ju totalt dödfött. Men jag tror inte att det finns en motsats här, utan jag drog ju exemplet att mycket av globaliseringen som har drivits fram genom innovationer har kommit från nationella intressen, kommer från nationalstater. Internet är ett resultat av nationalism genom amerikanska försvarsdepartementet. Så jag tror inte alls att det finns något motsägelsefullt här. Made in Sweden, som var världskänt över hela, ja, uppenbarligen hela världen. Kanske världens starkaste made in brand tillsammans med made in Germany. Som högsta kvalitet. Det kom en tid då Sverige var etniskt homogent, kulturellt homogent. Men vi hade en tilltro till vår egen förmåga. Vi var väldigt öppna. Vi handlade med hela världen. Vi var inte instängda. Vi var öppna för nya idéer. Sverige är en ingenjörsnation. Men vi har såklart inspirerats av väldigt många andra länder. Så att jag tror inte att nationalism innebär slutenhet, utan tvärtom. Är du trygg i din egen identitet så är du också redo att lära dig av andra människor. Jag tror att dagens Sverige är mycket mer slutet och mycket mer trångsynt än vad vi först vill ana. Vi låtsas ju vara kosmopolitiska och Sverige ska vara så internationellt hela tiden. Och jag hatar Sverige bara så du vet. Ja, men jag hatar också Sverige. Jag är så öppen. Och så vill man ändå bara bo med svenskar på Södermalm. Så att, det är sånt hyckleri utan dess like i det här landet. Och jag själv tror jag faktiskt att jag har träffat betydligt fler utlänningar än de flesta PK-människor har gjort. Jag är övertygad om den saken. Så att dagens mångkulturella splittrade Sverige gör ju att vi ser andra som främlingar, vi misstror andra. Vi har ingen nationell gemenskap i det här landet som vi kan tala öppet om. Utan man får låtsas som att man är jag minns han inte rasist, jag tror inte på Sverige, jag är inte nationalist. Och så vill man bara bo med svenskar. Så det är ett enda stort hyckleri, vilket gör att du blir inte respekterad av andra människor och du respekterar inte dig själv förr eller senare. För att du inser att du lever i en livslögn för att leva enligt etablissemangets doktrin. Så om vi istället får en sund nationalism i det här landet, som de flesta normala länder faktiskt har. Schweiz till exempel, det är ju på ett sätt faktiskt mångkulturellt, men har en hyperstark nationalism. Singapore har det också. Ja, jag tycker Schweiz idealet. Ja, men precis. Jag älskar Jens Adén när han sa Make Sweden Switzerland. Ja, men precis. Så jag tror absolut inte att... Men du sa något intressant, och du sa ju själv att de är kosmopolitiska i Schweiz. Det sa jag inte uttryckligen, men Schweiz har... Varför är Schweiz så starkt? För att det är ett demokratiskt land och ett nationalistiskt land. Jag menar, du är ju schweizare, de har ju sina förutsättningar. De har tre olika språkgrupper, men alla där är schweizare. I Sverige har vi inte den typen av nationalism, utan det har växt fram på ett helt annat sätt. Och alla länder har sina egna förutsättningar att arbeta utefter. Vi kan inte kopiera Schweiz rakt av, vi kan inte kopiera Singapore eller något annat land, utan vi får titta på vad som fungerar i Sverige. Och vi behöver inte titta så mycket på andra länder hela tiden, utan vi har ju faktiskt skapat ett av världens mest framgångsrika länder.
Jag menar, made in Sweden, innovationer som andra länder bara kan drömma om. Så att jag menar, vi har ett track record i Sverige som vi inte behöver skämmas över. Det innebär alltså att vi kan gräva där vi står. Det är alltid bra att titta på andra länder, men återigen, glöm inte bort att Sverige har varit kanske världens mest framgångsrika land på så många områden. Det är klart att vi kan fixa det igen. Vi har varit framgångsrika med stora exportindustrier som sålt runt hela världen. Så vi är jätteberoende om varandra för att vara den framgång som du pratar om. Men grejen är så, jag tycker det är intressant att jämföra med Schweiz. Jag har aldrig sagt nej till någon stark nationalist. Jag bara frågar så här, när du säger från en negation, när du säger så här, man får inte vara och sen ska du premiera en sund nationalism. Då har du egentligen fuskat ur den fråga jag vill ställa dig. Vad är det för nationalist du i sådana fall ska ha som är ny och går framåt och uppåt istället för att bara vara reaktionär? För att jag säger inte att du sätter på roffekofta. Jag säger inte det. Men jag är jävligt rädd för att det är det som kommer hända. För att det är, om du inte har det nya förlovade land vi går mot, ett nytt Sverige, ett annat Sverige som vi ska gå mot i sådana fall, då har du inte den nya berättelsen. Då måste någon annan komma med den berättelsen. För mig räcker det inte att säga att vi ska ha en sund nationalism. Alla människor måste vara starka och självförtroende. Du kan aldrig lita på en person som inte är stark och självförtroende. En svag människa som saknar självförtroende är direkt opolitlig. Det går liksom inte i några nära relationer överhuvudtaget. Mm. Så att det är universellt giltigt i sådana fall. Och därför tycker jag snarare att när du säger så att du hoppar tillbaka att vi ska titta på Sverige och Sveriges historia och hitta det där och ska vi inte titta på alla länder. Det finns över 200 länder i världen. För mig är det inget problem alls att åka till andra länder och lära och se massa av dem för att fatta vad som skulle kunna fungera hos oss. För problematiken vi har med Stockholm och universitetsstäder som drar ifrån ekonomiskt, som är landsbygd som är jävligt eftersatt, som dessutom drabbas med integrationspolitiska problem nu. För det är där det kommer smälla rejält. Kommunkriser i hela Sverige och sånt där. Om du har den bilden framför, liknar väldigt mycket bilden och problemen du har i England eller har i Frankrike, Paris i relation till resten av Frankrike. Och då tycker jag snart intressant att lära sig om andra länder. För så fort något av de andra länderna har kommit på en bra lösning som gör att vi kommer över det här hindret så att nationalstaten kan fungera med en central huvudstad, vilket är Sveriges modell, då måste vi lära de länderna snarare. Återigen, men bra och bra. Kulturella kontakterna är bra. Samarbete med andra länder är i sådana fall bra. Bara på andra premisser än några byråkrater i Bryssel som sitter och styr. Men vi har allt att lära på våra mångkulturella, den betydelse att vi har ett utbyte med andra länder. För att framtiden är kosmopolitisk. Framtiden är inte nationalistisk, lika lite som vi kunde stanna i de gamla furstendömen i Europa när vi var tvungna att flytta nationerna för att bli starka. Det var ju skiftet från furstendömen att nationerna som gjorde Europa starkt. Och jag ser ett sånt skift igen. Och då ska vi vilja att jag har inget problem att vi formellt behåller nationalstaten och ditt svenska pass alltihopa och du tror på de grejerna. Men ovanpå det kommer en ny struktur byggas. Det är där maskinerna kommer att vara, robotarna kommer att vara, maskinintelligensen, syntetiska biologin. Alla nya teknologierna kommer att ligga där på global nivå. Och de här teknologierna kommer bara leta efter den plats i världen där de mest gynnsamma förhållanden får slå sig ner och växa. Mm. Och det är den konkurrensen Sverige står internationellt idag. Vi är det. När du säger att vi i Sverige är stolta av vårt varumärke ute i världen. Ja, Made in Sweden är ju inte i Sverige, det är utomlands det. Jag har jobbat för H&M, jobbat för IKEA. Alltså de stora svenska jättarna, de är också utsatta för stenhård konkurrens från tech-startups allt idag. Vi måste ha en stark tech-startup-scen i Stockholm. Och den måste vara kosmopolitisk, vänlig mot världen och omgivningen. Ta in arbetskraft utifrån när det behövs. Ha starka relationer. Du kan sitta och utveckla techföretag i Stockholm. Du har hittat en programmerare. Du måste åka till Vitryssland och hitta dem där. Och så måste du åka till Indien och hitta några till. Alltså, du måste jobba globalt med företag för att lyckas. Ja, men det där förnekar jag inte alls. Utan det är ett faktum. Precis som globaliseringen är ett faktum. Vi kan resa, vi kan handla väldigt enkelt. Det kommer vara så i framtiden också. Vi kommer inte resa mindre, även om många politiker säger att vi ska sluta resa. Men det kommer inte hända. Nej, jag älskar att flyga. För fan vad jag älskar att flyga. så absolut. Det är punk att flyga. Det är men jag tror någonstans att i en så globaliserad värld där de multinationella företagen har blivit det nya imperiet. Många människor går runt och är enkla konsumenter av multinationella företagsprodukter och springer på Starbucks och Burger King och McDonald's och så vidare och försöker söka en identitet och sen känner de sig ändå trasiga inombord för att det finns inte någon större mening med mitt liv. Nej. Utan jag går runt och bara konsumerar hela tiden. Där om något så finns ju behovet av en stark nation. För att, vad ska vi annars med allt det här till? Det är därför jag tror på familjen. Alltså, utan familj så har vi ingenting. Jag tror på nationen. Utan de två så blir det ju ett rotlöst Jon som lever i ett vakuum utan någon form av koppling till historia eller familj eller vänner. Du är bara en enkel konsument i företag. Du tror på kärnfamiljen, jag tror på den nya familjen. Stjärnfamiljen då, eller vad kallas den? Nej. Jag lärde amerikanerna på min turné att säga ordet plastforälder.
Jaha, okay. Gastföräldrar, lysande svensk stor. Det finns bra grejer med Sverige. Vårt sociala experimenterande betyder att vi trots allt tvungna att hitta nya konstruktioner. Mm. Ordet familj däremot gillar båda två, det är också. Men familj kan vara något helt annat än kärnfamiljen. Mm. Den hittades på Tyskland borta sett av, den är körd. Har du Tinder i fickan så kärnfamiljen. Jag tror att vi förenas i vår misstro, vår avsky mot hyperindividualismen. Att förklara dig själv. Ja, och du är viktig, du är centrum på jordklotet. Det är du inte alls. Du är en vanlig människa. Du är beroende av familj, vänner. Du är beroende av nationell identitet för att klara dig i ditt land och känna någon form av tillhörighet till dina förfäder. Och förmodligen också att kunna tänka lite framåt. Inte bara nästa dag, vad ska jag göra då? Eller nästa helg. Utan tänka en generation framåt, två generationer framåt. Om vi ska kunna tänka så krävs det att vi är nationalister. För annars så är ju allting meningslöst. Om det bara handlar om mig, varför ska jag tänka på vad som händer efter att jag är död? Så jag tror stenhårt på att globaliseringen kräver nationalism. Exakt hur den nationalismen ser ut i olika länder, ja, det skiljer sig uppenbarligen jättemycket. Men det är därför vi har den här megatrenden idag, att man vill ha starka nationalistiska ledare som ser till att ta hand om sitt folk och tjäna sitt folk i en så skrämmande och osäker värld som ändå globaliseringen innebär. Så att jag förstår det helt och hållet. Men jag, återigen, man kan inte vara emot det utbyte som alltid sker. Det är totalt dödfött att försöka motarbeta det. Så det är inte det jag vill göra. Exakt vad nationalismen i Sverige kommer att bygga på, det får vi se när vi äntligen öppnar upp för den debatten och tar bort tabun kring oss själva och slutar förneka att vi själva existerar. Men jag tror att det kommer bli väldigt mycket klassiskt. Det blir förmodligen historia. Det blir att diskutera svensk kultur. Men exakt vad det blir, det kan inte politiker bestämma i alla fall. Men det är ganska okänt det här med tanke på att vi har undertryckt den här nationalistiska känslan som finns hos varje folk i 60 års tid i Sverige i alla fall. Så vad händer när vi återigen börjar lyfta på de här stenarna? Det kan sluta egentligen hur som helst, men jag tror att vi måste börja diskutera det här, för att gör vi inte det, då är vi totalt rökta om vi låtsas som att vi inte tillhör en nation. Nya trenden är att man inte tillhör ett kön, men det har ju funnits länge också att man inte tillhör en nation. Och det är livsfarligt att förneka de här djupt biologiska mänskliga känslorna. Jag håller med dig, för att det är tre fiender vi är faktiskt överens om, du, Gustav. Det är individualismen. Descartes 632, jag tänker alltså finns jag. Det var ett jävla förbannelse, dåligt. Dålig jävla religion. Jävligt dålig religion. Amerikansk utav helvete. Han dog ju i Sverige också, bara med stekast här. Ja, han frös i hela stan, rätt åt den jäveln. Autist var han också. Hatar Descartes. Okej, individualismen är död. Det är amerikanernas problem om de ska överge den. Shit vad de blir förbannade när man säger till dem att your religion is dead. Och säger man individualism is over. Det är för den är körd. Jag håller med om det. Den andra är konsumtionssamhället och kritiken mot det. Och det är de här totalt urvattnade, till och med ekologisk maten nu med bara stora kedjor. Liksom. Så det är så totalt identitetslöst. Det ger mig ingenting att vara med i konsumtionssamhället uttaget. Och det är det vi kastar på unga människor i Sverige idag när de krisar, inte minst unga killar. Det är konsumtionssamhället att kastas på dem. Och det är totalt shallow. Det finns ingenting i det. Och där har du de grejerna som vi slåss mot. Och då skulle jag säga så att nationen är för mig en sån identitet som finns historiskt, utvecklas på 1800-talet i Europa, exporterats till resten av världen, har satt stora avtryck. Funkar så där på vissa ställen där det tvingades på folk, funkar det bättre när det växte fram underifrån. Och jag gillar nationalismen, skitstarkt alltihopa, för då finns det den identiteten. Och sen är det så att förvirringen vi kommer att ha framför oss närmaste 10 åren, det här är en annan profetia om hur landet kommer att bli, det att astrologi, tarotkort och konspirationsteorier kommer att booma ut av helvete. Det är för tjejerna springer iväg med astrologer och tar tarotkorten och killarna springer iväg med konspirationsteorier, och det blir de för att de inte har någon som helst orientering i världen överhuvudtaget. Det är vad man reagerar på, kaos. Då reagerar man på de här idiotierna. Vi kommer att se en jävla massa tokiga sekter och kulter med galenskap i. Och det är i sådana fall bättre att de tror på Sverige i sådana fall och viftar med flaggar och med nationalister. För i alla fall, det finns ju reellt någonting att falla tillbaka på. Men vi behöver fler identiteter. Vi behöver fler sådana, och då måste också de här identiteterna också gå över gränserna. Därför pratar om embranet igen, och de måste i sådana fall kunna vara kosmopolitiska. För jag kan säga det så här sak, att har du 3 ungar som kommer hem och en unge kommer hem och bara sitter och runkar till porr på internet och konsumerar en hamburgare, då har du ju en loser på en gång. Va? Så har en unge som sitter och viftar med svensk flagg och jättesverige och läst om vikingarna. Ja, det är gott hopp, han kan överleva i alla fall. Men när den tredje ungen kommer in, och vilket kön är, när den tredje ungen kommer in till sig så här, jag ska åka till Singapore och plugga nästa år, sen ska jag dra till USA, sen ska jag komma hem till Sverige och starta ett stort startup-företag och bli exportör. Okay. Vilken av ungarna kommer bli vinnaren? Det är den tredje ungen såklart. Och det är därför jag säger så att nationalismen är för mig en grund, men den är inte siktet uppåt. Den är bara konservatismen i min liberal konservatism, men det är inte libertarianska. Libertarianska för mig, det är siktet högt uppåt mot en värld vi skulle kunna skapa. Och det är möjligt att den världen, för att vi ska kunna vara vänner med 8 miljarder människor
och inte slå ihjäl varandra hejvilt, vilket är prästens önskan. Jag vill inte bli fältpräst helst, jag vill gärna att ni inte slår ihjäl varandra. Det kan hända att vi måste ha maskinerna till det. Varför jag jobbar med blockkedjor och sådana saker idag, försöka skapa så många tillitskedjor det bara går. Och det imponerar med teknologi att du idag kan skapa tillitskedjor. Det är 1000 stycken människor som är främlingar för att lita på varandra. Och det är handel som är nyckeln till det. Och det har alltid varit handeln som räddat oss. Det var ni tämde om militär och jägare till handelsmän som vi skapade de första frederna 5000 år sedan. Och det enda kan sägas att ju längre perioder av fred och samarbete du skapar historien, desto mer vinner alla på det. Det borde vi lärt oss i Europa från 1914-1945. Ingen i Europa vann på 100 miljoner döda. Vi blir istället bara bebisar efter det. Och har fallit efter resten av världen. Och ser nu pekoralet i Europa framför oss, om man ska helt ärlig. Och det stora uppvaknande som krävs i Europa för att få en renässans i Europa. Det är en förståelse av att vi måste få reaktion mot de här åren av fred vi hade. Att vi fastnar bara i det andra diket istället. Vi sätter på oss en stor jävla blöja som heter välfärdsstaten. Och den är fan inte klädsam på vuxna människor. Så jag är med dig, men jag vill ha, jag letar något mer. Så det är inte så mycket opposition mot det. Jag letar något mer nationalismen. Mm. Och för att sätta emot astrologikulterna och konspirationsteoretikerna, kommer vi kräva något mycket mer än att vifta med en flagga? Vi kommer snart ha en liten bensträckare. Men innan så tänkte jag bara komma med en kort reflektion som ni gärna får förtydliga och se ifall vi har missuppfattat. Och det är att ni verkar vara ganska överens om att vi kommer gå mot lite rörelse mellan gränserna och att ni är överens att det är välkommet om de bidrar till den världsnation de kommer till. Alltså den ekonomiska invandringen vi har sett i, ja, i det landet du studerade i Chang. Men den flesta rörligheten är ju faktiskt, i Sverige i alla fall, det är ju flyktingar som rör sig på grund av humanitära skäl. Hur ser ni på... Vi kan väl privatisera den sektorn med, men om det finns så mycket kyrktant i landet som vill ta emot flyktingar som det är, då får de väl göra det och betala för det. Ja. Men alltså, frågan blir, är det bara ekonomiska... Då upphör invandringen på en dag, det, kan jag garantera. Det är när alla utan att bli tillfrågade ska tvingas ta en stor nota för någonting. Det är ju först som att sitta på krogen och helt plötsligt inser att alla 10 bord runt dig har gett dem sina noter till dig. Och du ska betala till dig. Det kan jag fatta man blir sur på. Eller liksom, jag har middagsbjudning hemma. Jag vill nog ha kontroll över vilka bjuder på middagen. Liksom så här, jag vill inte att någon annan kommer öppna min dörr som Italiens bakgrund. Jag trycker in 15 människor jag inte bjudit. Men jag kan fatta den reaktionen. Liksom så här. Fattar du? Men finns det andra värden att kolla på när man pratar om människor som rör sig över gränsen än de här ekonomiska kalkylerna som ni har varit och berört än så länge? Jag tycker det är skitcool att gå på en afghansk restaurang och käka afghansk käk, för jag kan bli trött på det svenska knäckebrödet. Alltså, jag har inget problem att blanda kulturer och jag vet att framgångsrika kommuner i Sverige, de sätter ju också killarna som kommer till Sverige 2015-16. De har ju fått jobb i de starka kommunerna i Sverige. Så återigen, har du styrka från början, då klarar också mottagandet. Men jag är överens med en sak, och integrationen måste anpassas efter vad vi avsatt den får kosta och att den ska fungera. Och då måste utvärderingen göras omgående. Och att man då sätter på jävla lappar över ögonen och låtsas att problemet inte finns och så exploderar problemet, då får du en krutdurk och då blir det 10 gånger värre. För det jag är rädd för, du får en sån kraftfull nationalistisk reaktion på det som blir parodisk, och då duger inte ens du, Gustav, i det läget. Och då kommer någon jävla auktoritär figur och tar skiten. Det är det kommer landa i. Ett samhälle måste fungera. Ja, det måste funka. Jag bara över till dig, Gustav. Finns det några andra aspekter att se till invandringen än de ekonomiska kalkyleringarna? Jo, men absolut. Jag vill inte bli en minoritet i mitt eget land. Jag struntar fullständigt i om det skulle vara lönsamt att importera människor från andra sidan jordklotet och vi blir minoritet på köpet. Men vi kan säga att det var åtminstone lönsamt att bli minoritet. Vad är det för värde? Så man kan inte stirra sig blind på ekonomi, utan det är en aspekt. Men för mig handlar det framförallt om att vi ska kunna känna att vi överlämnar ett Sverige till våra barn som fortfarande är Sverige. Menar, utan Sverige finns inte svenskar, utan svenskar finns inte Sverige. Och kalla mig gärna inskränkt. Om det är att vara inskränkt så är jag jättegärna inskränkt. För att jag, precis som att man är inskränkt om man värnar sin egen familj. Men det är naturligt. Och jag bryr mig inte om vad jag ska kallas för. Jag inser att det här är paria i Sverige att lyfta den aspekten. Men någonstans måste vi fråga oss vad vi gör allt det här för. Alltså, vi är ju en nation som är över 1000 år gammal. Ingen kan säga när Sverige grundas. Vi har förpliktelser mot våra förfäder. Det är många som inte lyfter den här aspekten idag i det här ständiga självförverkligandet.
Företagen behöver arbetskraft och hit och dit. Nu är det inte mycket arbetskraft vi har importerat, utan framförallt är det ju asylinvandrare. Men jag tycker absolut att man ska lyfta det här att Sverige är inte ett allemansland. Alla kan inte komma till Sverige, inte ens om de är utbildade och bidrar. Vi kan ta emot en del sådana, absolut. Ska vi ta emot någon så är det ju människor som bidrar och arbetar. Absolut, men det finns gränser också för det. För att förr eller senare kommer människor känna sig som främlingar i sitt eget land. Och det är den utvecklingen vi har i Sverige. Och det kan aldrig vara värt några pengar i världen att vi går runt i vårt eget land och känner att den här utvecklingen är inte hållbar. Utan vi kommer inte att överlämna ett Sverige till våra barn. Och jag är livrädd för hur Sverige ska se ut när jag är gammal och ska överlämna det här till mina barn. Alltså, jag är livrädd för hur Sverige ser ut. Vi kan mycket väl ha ett inbördeskrig i Sverige under vår livstid. Och det kommer inte bli bättre av att några normala samtal inte förekommer i det här landet. Det här är ju det första kanske samtalet. Men när en nation är totalt, eller ska jag säga ett land, för att vi har en nation, vi har många olika nationer i Sverige. Men när ett land är totalt splittrat, både politiskt och etniskt och kulturellt, då är ju nästa steg kris och nästa steg inbördeskrig. Så om vi inte löser det här, både politiskt, kulturellt, etniskt, så kommer Sverige att bli någon form av krutdurk. Exakt hur det smäller, det vet jag inte. Men anledningen till att jag föreslår återvandring är inte att jag vill jävlas med människor. Jag vill ha en harmonisk och fungerande återvandring, för att jag tror att resultatet är så mycket mer osympatiskt om vi inte får en ordentlig återvandringspolitik i det här landet. Nej, jag inte. Om jag går ner för gatan i Stockholm så känner inte jag mig säker och osäker för att jag ska se massa människor som har blåa ögon och vit hudfärg, för jag har det. Jag är uppvuxen med en svart brorsa. Och jag visste inte att hudfärg fanns när jag var 15 år gammal. Jag älskar min brorsa till döds. Han är helt fantastisk. Han är professor i mikrobiologi idag. Han adopterades från Afrika när jag var liten. Jag är uppvuxen i en sån familj. Det är ganska många sådana familjer i Sverige idag. Jag tror de här grejerna kan samsas. Det behöver liksom inte... För mig... Den som går ner för gatan och måste se blåa ögon och är livrädd om man inte får se blåa ögon överallt, den är ju bara svag. Det är liksom ingen stark person. Absolut, men jag har inte fokuserat på hudfärg och säga att man kan ha fel eller rätt hudfärg. Det är ju bara sunkigt och trångsynt. Mm. Men det är ändå ett faktum någonstans att om det inte finns en majoritetsbefolkning i Sverige som är svenskar, då har vi inte kvar något Sverige, utan då är Sverige något helt annat. Min bror är jättesvensk. Jo, absolut kan man vara det. Och jag är inte emot att det bor människor här som inte är svenskar. Jag har aldrig någonsin sagt att alla som bor i Sverige måste vara svenskar. Men någonstans måste vi fråga oss också, hur liten andel av befolkningen ska vi bli? För att nu har vi en massinvandring som sakta men säkert håller på att göra svenskarna till minoritet i sitt eget land. Och vi kommer uppleva den dagen då svenskarna är minoritet i Sverige. Det här är inte en av de konspirationsteorier du lyfter, utan det här är faktum. Det kanske är om 15 år, 20 år. Då är svenskar en minoritet. Och vad innebär det här för våra möjligheter att överhuvudtaget styra landet? Vad innebär det för den sociala tilliten i det här landet om det bor 100 olika nationaliteter som på olika sätt ska få det här att fungera? Det är ytterst få länder i historien som på så kort tid som Sverige någonsin har lyckats med det här projektet. Jag tror inte det finns ett enda land i världshistorien som inom loppet av 50-60-70 års tid kan radikalt förändra världens mest homogena land till ett av världens mest mångkulturella länder. Det kommer inte fungera i Sverige. Vi lever mitt inne i det totala misslyckandet som det här har inneburit. Och verkligheten kommer bara bli ännu mer brutal och ännu mer osympatisk om vi inte hanterar det här problemet. Det är därför jag kallas rasist hela tiden, för att jag vill lösa det här problemet. Men som sagt, jag ser inget annat alternativ än att föreslå ganska radikala, drastiska lösningar. Jag har inget annat val. Innan vi går på en kort bensträckare på 15 minuter så låter jag Alexander Barn replikera en sista gång. För att inleda med en fråga. Ja. Spelar det någon roll fall svenskar utifrån liksom Kasselstrands definition av vad som är svensk? Även fast det kanske inte har framkommit jättetydligt, hamnar i en minoritet. Jag är 58 år gammal, brorsa 60. Liksom. Han råkar vara svart, råkar vit. Och vi visar inte som om jag är 15 att det spelar någon roll uttaget. Alltså, det blir larvigt, han är lika svensk som jag. Det blir alltså... Grejen är att jag har aldrig sagt att han ska återvandra eller någon, bara baserat på hudfärg. Nej, det vet jag. Jag vill bara förtydliga detta också. Just det, så här är det. Om vi tittar på de immigration vi har haft i Sverige de sista 50 åren så ser vi att vi har haft tre grupper som kom till Sverige och jobbade hårt och lyckades. Och de var ofta kom hungriga på framgång till Sverige, och det är finnarna, iranierna och latinamerikanerna. De tre grupperna kom till Sverige. Det var ganska mycket en elit, framförallt från Latinamerika som kom hit. De bidrog till massor mervärde. Vad jag gjorde på nyårsafton var att jag och Peter Tausson satt nere i Dubai på nyårsafton och intervjuade fyra stycken tjejer som alla har iransk bakgrund, uppvuxna i Sverige. Och det var väldigt intressant att träffa fyra iransk-svenska tjejer som lämnat Sverige och flyttat till Dubai. Och de lämnade helt enkelt Sverige för att tyckte svenska män var för mesiga.
Därför drog de. Och en av tjejerna, hon var nu era chef. Hon var chef för Burj Al Khalifa, världens största skyskrapa. Det är alltså en 29-årig svensk-iransk chef uppvuxen i Göteborg. Som bor i Dubai och chef för världens största skyskrapa. Det är ganska imponerande. Hon var snygg också. Okay. Och sitter och tittar på henne och säger, du framtiden, sa hon. Hennes två ungar går självklart i någon sån här A-skola. Lär sig fyra språk flytande. Har hushållsrobotar hemma som lär dem allting när de är 5 år gammal. Hon är ju för mig sinnebilden av den här nya netokratin som kommer lyckas i världen. Och hon har inte ett ont ord att säga om Sverige för att hon tycker svenska män är dåliga sängen. Va? Så hon lämnar sig. Men hon sa så här, det var hennes pappa som körde taxi i Göteborg utav helvete på 80-talet. För att han tyckte inte att hans dotter skulle gå i Uppsala för det var för dåligt. Hon skulle till Harvard. Och den driftigheten hittar jag också många invandrargrupper som kommer till Sverige. Och de gillar som fan. Det är de som har lyft USA under alla decennierna. De har funnits i Australien, funnits i Kanada också. Och jag håller inte med om att ett homogent land är dödsdömt. Att vara homogent för all framtid. Och homogent efter någon konstig mall som inte har med världen att göra idag. Du kan mycket väl sakta men säkert få en kultur mycket mer öppen för omvärlden och embracea den. Jag känner mig starkare och tryggare. Jag har till och med konverterat till en arisk religion. Jag känner mig starkare och tryggare. Jag kallar mig gärna arier. Mina blåa ögon, min bleka hud och mina solbrännor och allt det jag har. Hudcancer och skit man får. Men jag är jättestolt och säker med identitet och det är inte det minsta hot att träffa människor som ser annorlunda ut och pratar annat språk än vad jag gör. Och grejen är så att de som kommer till Sverige och lyckas i Sverige, och det har de här första grupperna gjort. Finnarna, latinamerikaner och iranier har lyckats. Latinamerikaner till och med ruttna åkte hem och gjorde ju superkarriär i Argentina och Chile för det var för mycket socialdemokrater i Sverige. Mauricio Rojas exempel. De har alla blivit svenska på en generation, lärt sig svenska språket, skitstolt av svenska flaggan. Dela sill och knäckebröd och slänger lite curry i hela skiten. Det är bara bra. Jag har inte problem med det. Jag anser att det är de sista årens enormt starka flyktingimmigration i Sverige. Där de som tog sig båtarna över Medelhavet och smugglade sig hit fick förturen med de som satt i flyktinglägen och väntade och sitta och svälta där de inte fick någon hjälp alls. Det är en jävla dysfunktionellt sätt att bedriva politik. Och då fick vi det integrationsproblemet som kommer smälla på 2020-talet. Men jag vill också vara noga med att sätta historien rätt. Att inte blanda ihop de här korten. Det finns massor med kultur i historien som har haft en hälsosam, stark invandring som bidrar till att få till kick i arslet. Och jag har träffat alldeles många balla kurdliberala tjejer i Sverige som är trötta på liksom flörtandet med islam och den svenska intersektionalismen. Galaxia Berlins nya bok rekommenderar alla att läsa om hedersvåld. Skitbra tjej, jättebra bok. En fantastisk jävla tjej som bidrar med massor mervärde i Sverige när hon är här. Så vi måste lära oss tänka med bran och lära oss skilja mellan de som kommer hit och utnyttjar system och de som kommer hit och bidrar mer värde. Ja, och de är det är viktigt för mig att göra det. Och de är ju fly förbannade på svensk invandringspolitik. Ja, här. Visst är de det. Jag håller med. Jag menar, det, tar du finnar, iranier, många från tidigare Jugoslavien. Där hittar du politiskt inkorrekta människor idag i Sverige. Inte Svenne Banan som är så mån om att hela tiden passa in och tycka exakt samma sak och rapa upp de här flosklerna som man får höra av etablissemanget hela tiden. De vågar inte vara politiskt inkorrekta. Men hamnar du i en taxi och pratar med en person, då får du höra ett och annat som skulle kvalificera vilken svensk som helst som högerextremist. Så att jag håller med om att det är uppfriskande på det sättet för att de har inte hängt med i den här svenska konsensuskulturen för det är nya åsikter hela tiden vad du får tycka och inte tycka. Så på det sättet så välkomnar jag absolut invandrare som kommer hit och bidrar och på olika sätt gör Sverige lite mer normalt för att det kan mycket väl behövas. Mm. Men jag gör en väldigt stor skillnad. Alltså jag ställer grupp mot grupp. Jag sätter folk mot folk. Alltså vi kan inte ha flyktinginvandring till Sverige av analfabeter. Alltså det går helt enkelt inte i ett civiliserat land. Det är inte vårt ansvar att lösa den problematiken runt om i världen. Utan den enda lösningen som finns är att de själva har en tillvaro och själva formar sin egen tillvaro. 60 miljoner flyktingar runt om i världen. Vad ska Sverige göra åt det? Det kommer inte fungera. Men däremot högutbildad arbetskraftsinvandring som gärna är temporär har jag ingenting emot alls faktiskt. Och det står ju faktiskt i alternativ för Sveriges program också att vi kommer behöva högkvalificerad arbetskraftsinvandring. Allt annat är ju att vara korkad. Men någonstans upplever jag att i dagens Sverige att all invandring klumpas ihop till ett och samma. Och nu ser jag inte att du gör det, men väldigt många, framförallt politiker som är PK, de tar just det där exemplet som argument för varför vi ska ha massinvandring från länder som är totalt underutvecklade. Man tar alltså ett framgångsrikt exempel och säger, titta vad bra det har varit med invandring. Därför ska vi ha fri invandring från Afrika och Mellanöstern. Men det finns liksom ingen som helst logik i det resonemanget. Så att låt oss istället diskutera selektiv invandring, restriktiv invandring. Men det vill de inte göra. För då kommer du behöva diskutera att ja, men Afghanistan, ingen höjdare, vi tar inte emot invandrare ifrån. Somalia, nej, det blir nog inte mycket invandring därifrån heller. Finland, ja gärna. Vissa europeiska länder, ett och annat utomeuropeiskt land. Men den diskussionen är förbjuden i Sverige. Donald Trump sa ju själv, lär ju ha sagt, varför tar vi inte
människor från Norge istället för Haiti. Ja, men var beredd på en sak. Sen sa han lite mer om Haiti också. Var beredd på en sak i sådana fall. Vi kan väl en sak om det med hudfärgen och slänga det på soptippen på en gång. Var beredd på att de som föder barn i världen idag är afrikanerna. Och jag jobbar mycket i Afrika just och det händer jävligt mycket. Snabb ekonomisk tillväxt, de använder modeller från Indien och Kina får det funka. Så var då beredd på en sak. De närmaste 40-50 åren kommer det ha väldigt många högutbildade etiopier, nigerianer som söker jobb i Sverige. Och de måste känna sig välkomna att komma hit. Vi kommer behöva dem. Och jag har inte problem med det. Och det kanske är väljare som kan ställa sig mellan alternativ som du står för och alternativ som jag står för. För jag tror på ett kosmopolitiskt Sverige, tror vi kommer klara av det. Men vi har tyvärr satt oss i skiten de sista 10 åren. Och det kommer ta lång tid att folk vänder sig vid den tanken. Men jag säger att jag vill se längre än 2030. Jag vill se längre än 2040. Och i det fallet ser jag en värld där Europa idag föder inte kvinnobarn längre. Vi är nere i 1,0 nu i reproduktionstalen i Italien och Tyskland. Tyskland tappar 600 000 invånare per år. Okej. Om vi inte föder barn längre och inte ens tror på framtid tycker mycket så kvinnor tycker det är motiverat att föda barn i vår kultur längre. Då är det så att andra kulturer där de föder barn det kommer sätta igång folkvandringar. Och när de folkvandringarna kommer och de kommer att komma då måste vi öppna för dem, ha ett membran och jävligt väl förberedda för det. Och en färdig story då i sådana fall, ett färdigt narrativ. Så att det här är de regler som gäller och de respekterar och håller oss till. Det tror jag är den nya gemensamma Sveriges berättelse. Det är det här membranet jag återkommer till. Gustav, det är väldigt uppfriskande att faktiskt börja komma till någon form av kärnligt debatt här där kombatanterna är oense. Men jag låter Gustav komma med replik efter pausen och vi tar en 15 minuters bensträcka. Men vänta. Vi kommer ta frågor från publiken och har ni en fråga som ni vill få upp på scen om Anton ställer sig här. Anton Stigmark från Palestra Media. Den fula tjockisen där borta. den mest vältränade kämpen, statsvetaren i rummet. Han tar er fråga och skickar upp den på scen. Så vill ni få upp en fråga på scen, lämnar den till Anton Stigemark. Och så syns vi här inne igen om exakt 15 minuter. Tack. Ja, härligt.
All right, vi tar och sätter oss på plats här och vi sätter igång mikrofonerna. Jag kommer upp på scen när de här två herrarna har redan börjat stångas. Strömmen är igång. Ja, härligt. Så vi går in och vi sätter oss och så kommer vi börja bolla upp lite frågor från Anton. Kan jag fylla på kaffe åt er? Nej, det är lugnt. Är det bra? Jag tar vatten nu. Härligt. Ja, medan vi väntar att folk sätter sig och Anton får ordning på frågorna. Har ni någon kort, med betoning på kort reflektion på första timmen? Jag tycker det har varit superroligt. Det är den roligaste och bästa debatt jag haft i hela mitt liv. Alltså, jag vill göra fler gånger. Jag sa till dig, Gustav, också, att det här är nog den debatten vi kommer ha 40-50 år framåt i Europa måste ha. Vi bara början på den kurvan. Mm. Ja, men alltså, folk kommer inte vilja lyssna på tråkiga debatter i framtiden som inte ger dem någonting. Det är ingen som lyssnar på det där möjligen annat än de som är politiska experter och skriver krönikor på i boulevardpressen. Det är de som kollar på politiska debatter idag. Vanliga svenskar stänger ju alltid av partiledardebatten efter en halvtimme för att de har fått huvudvärk. Så ja, men det är så. Så att det här samtalet, om man kan hålla igång... Försöker du säga att Björklunds Åkessons turné blev kopia av det med? Ja, men det är väl ingen som har gått på den där turnén, utan det är väl bara journalister som följer den där turnén. Vanliga svenskar verkar ju inte ha gått på den turnén överhuvudtaget. De har så lågt ständiga förväntningar där ute, Gustav, så det är det hetaste de har. Ja, visst. Men kan vi hålla igång en debatt i flera timmar utan att folk har somnat så är väl det bättre track record än de flesta politiker har i det här landet, eller? All right. Nu ska vi se. Har du fått din mikrofon eller? Jag har en replik, ja. Har du en replik? Ja, jajamän, jag har sparat en replik. Vi behöver en mikrofon till Anton. Jag har en replik, men jag vaskar nog den repliken så får vi en till fråga. För jag minns faktiskt inte riktigt vad jag skulle replikera på. Vi vill påminna. All right, här kommer micken till gentlemannen där i vit skjorta. Ja, den funkar eller? Ja. Jag måste ju börja med att be ett antal av er om ursäkt för jag kommer inte kunna ta med alla frågor helt enkelt. Vi har väl begränsat med tid och det kom väldigt, väldigt många frågor. Men vi kan ju börja med en av de absolut mest relevanta för samtalet. Den riktas till båda parter. Och väldigt mycket av det här samtalet har ju handlat om ekonomiskt gynnsam migration. Men man kommer inte ifrån att väldigt mycket av migrationen till Sverige och till andra länder utgår från humanitära skäl. Och är inte just humanitet någonting som man måste överväga i detta? Då är det sådana fast stort hyckleri i Sverige. Därför att det vi gjorde här under några år var att vi lät människosmugglare på Medelhavet få första king. Och de som tog sig den vägen till Sverige kom hit. Och bara för att de kom till Sverige och vi konflikträdda och stod och stampade vid gränsen och kom in så gick de före och kallades flyktingar. Medan vi hade flyktingläger i Afrika och Mellanöstern fulla av människor som verkligen led helvetet. Och de har inte chans att komma hit. Så om den här svenska opinionen som var så flyktingvänlig och skulle springa omkring och leka gretor allihopa. Om de hade menat allvar med det. Först tar man kostnaden själv. Man gör det. Man tvingar inte på andra människor. Man menar allvar med starka engagemang. Och för andra självklart de mest lidande ska gå före. Det är vad flyktinginvandring handlar om. Och det är vad FN-stadgan allting handlar om. Det var inte alls vad som tillämpades i Sverige och Tyskland 2015. Så det är jävligt fuskigt i sådana fall. Det är inte den starkaste jäveln som tar sig fram som ska släppas in, utan det är den som är mest behövande. Om vi nu pratar flyktinginvandring. Jag tycker ditt svar är bra utifrån liksom gällande regler. Men får vi prata över... Vi har ju pratat över mycket över hur vi vill att samhället ska se ut. Och då har vi pratat mycket om att arbetskraftsinvandring är någonting som är önskvärt. Hur ser du på... sån här form av invandring i ett samhälle där du hade fått vara filosofkung?
Vi har säkert råd med lyx att ta in några flyktingar som verkligen behöver. Det borde vi nästan förmäta om de inte skulle göra det. Singapores nolltolerans på den punkten tycker jag är lite fantasilöst. Men du har system som Australien till exempel. Australien fick ju fruktansvärt mycket skit i världspressen för att australiensarna gick fram och stängde liksom bara gränsen. Och så hyrde de ett par öar i Söderhavet och satte de alla där. Singen ville komma i båtarna längre. Då fick de stopp på sin båtmigration som kom från nesiska övärlden ner till Australien. Det fick de stopp på. Australien tar ändå mot över 200 000 invandrare per år. För det är ett land som växer med en kraftig växande ekonomi. Och de som kommer in i landet går rak vägen in i arbetskraften och kontribuerar till samhället. Och de har också en idé om sig själva att de har lämnat de homogena. De är inte längre engelska invandrare som landar i Australien och gamla fångar som käkar white beans on toast. De har en helt ny idé om ett Australien och berättar om ett Australien som är kosmopolitiskt som de tror på. Och det köper man över hela politiska linjen i Australien, intressant nog. Jag tror att vi kan se sådana modeller, och vi behöver ta emot 200 000 människor i Sverige som Australien gör på sin ändå ganska lilla befolkning. Men en invandring som bidrar till skapat mervärde i Sverige, den tycker jag är ganska oproblematisk. Och flyktinginvandring i sådana fall, den kan vi följa de internationella protokoll som finns och hålla låg. Men att det som hände här, vi skulle öppna gränserna och låtsas vara någon slags glad tant som bara sa ja till allt. Liksom så här, det var ju bara konflikter. Det var inte ens någon godhet bakom det. Det var konflikträdsel som var bakom det. Det var att oj, det kom mycket folk nu vågar inte säga nej. Och det är för mig det här pacifistiska Sverige. Alltså jag hatar pacifism. Så fruktansvärt. Pacifism är inte godhet. Pacifism bygger på att jag avsäger mig rätten att försvara mig själv och min integritet, försvara min egen familj och egna intressen. Pacifism säger att vem som helst får kliva över mig, våldta mig, göra vad fan de vill med mig, jag kommer inte protestera. Pacifismen avsäger sig alla anspråk på en egen rätt, en egen integritet. Vem fan kan tro på en ideologi så att jag behöver vara ett våldtäktsoffer och bli en god människa? För det är ungefär pacifism gör. Och det är den mest förmätna ideologin av alla, och det är min fiende, för att jag pratar alltid om styrka, jag pratar alltid om att man bygger människors självförtroende, man gör det på enskilda nivån och man gör det på i grupp med människor. För starka människor med självförtroende är aldrig rädd för. Jag åker runt hela världen och träffar människor som är starka och självförtroende från alla kulturer, kommer asbra överens med dem och då är alltid nyfikna på min story, var jag kommer ifrån, från sin min styrka. Det farliga för mänskligheten är svaghet och dumhet. Inte ondska. Svaghet och dumhet är det farliga för mänskligheten. Och när svaghet och dumhet tar över ett samhälle, då man ska bli riktigt jävla rädd. Och sen är det att vi människor värdesätter ordning över kaos. Och det betyder att ett samhälle som går mot kaos och blir mer kaotiskt kommer tyvärr också som respons på det kaoset till slut vända sig till det totalitära. Och ska vi undvika det totalitära och gå helt totalitära Europa och göra om misstagen vi gjorde på 30-talet när Hitler och Stalin kom, då måste vi i sådana fall släppa fram det trycket underifrån innan vi kommer till den punkten. Människor förtjänar att leva ett samhälle med upplevelse att det finns en ordning och inte ett samhälle som är kaotiskt. Det är därför jag är med Gustav på nationen och sett att nationen ska fungera som menar exakt just det. Jag menar inte att vi ska ha kaotiskt samhälle med liksom hög brottslighet och sådana saker. Däremot så är det en del brott som inte var brott, men det kan vi diskutera sen. Men det måste vara ordning och reda och respekt för andra människors egendom och integritet i ett samhälle. Och det måste fungera. Om ordningen inte finns där blir det jävligt mycket kaos. Okej, om vi går tillbaka till frågan lite. Hur ser du på att ta in människor som kommer, inte på grund av att vi vill att de ska komma utav ekonomisk nödvändighet, utan att vi faktiskt hjälper andra människor utav humanitära skäl? Sverige tar inte emot en enda flykting idag, utan de som kommer till Sverige, det är människor som aktivt väljer Sverige istället för ett annat land. Så att vi tar inte emot en enda flykting. Ja, de kan ha flytt från sitt land, men när du flyr genom 10 olika länder så blir det ett aktivt val att komma till Sverige. Det kanske jag också hade gjort i och för sig om jag var flykting. Jag kan inte klandra dem för det, för att det är ju rationellt att du vill flytta till ett land som Sverige av olika anledningar. Så att jag kan inte klandra dem överhuvudtaget, men det måste vara vår rätt att säga nej. Och jag tror att det absolut bästa systemet, om vi ska prata ordning, det är att man inte har någon flyktinginvandring. Man inte har någon asylsökande invandring överhuvudtaget, utan att man säger att de som får komma till Sverige, det är de som kommer hit och ber om lov att få komma in i vårt land och visa att de har någonting att bidra med. Annars blir det ett lotteri. För att du kan inte ta emot alla flyktingar i världen, 60 miljoner. Så att det går överhuvudtaget inte. Och då blir det en lottdragning, vilket är ett helt sjukt system. Kvotflyktinginvandringen till Sverige, det är ju lottdragning. 5 000 människor varje år får komma till Sverige. Det är ju de som kommer på legal väg då, genom FN-systemet. Jag är emot hela systemet också, för att det är en helt bizarr lottdragning. Där vissa människor får besked att du får komma till Sverige, men du får sitta kvar här. Så att det fungerar överhuvudtaget inte. De jag vill ta emot som är flyktingar, det är om det blir krig i närområdet. Vi tog emot 70 000 flyktingar från Finland under andra världskriget. Min farfars familj tog också emot flyktingbarn. Och de gjorde det. De fick inga pengar. De tog emot det i sitt eget hem. De kom där. Det var riktiga barn också. Inte då människor med
begynnande flint och grånande skägg som kallar sig för barn, utan det var riktiga barn. 5 år. Jag har själv sett lappen hemma. Det står fru Karlsson på lappen och hennes adress. För barnet kunde inte prata, med alldeles för liten. 4-5 år, kunde bara finska, ingen svenska. Står en lapp på hennes hals att hit ska du åka. Så får hon be, jag får tågkonduktören säga, det här tåget ska du ta. Det var ju riktiga flyktingar. Min farfars familj tog emot 2 av dem och det fungerade. De gjorde det av ren solidaritet med det finska folket under andra världskriget. Men det vi har idag, det är ju dels inte flyktinginvandring och dels är det ju ingen som vill ta emot dem i alla fall. Alltså alla de här toleranta människorna, de tar inte emot flyktingar. Och enda gång de har tagit emot flyktingar var när de fick betalt för att ta emot flyktingar. Mm. För staten gick ju faktiskt ut och sa att de får betalt 7-8 tusen spänn i månaden om du tar emot flyktingar. Där börjar solidariteten. Så att det är ett enda enormt hyckleri, vilket gör att jag inte tror på flyktinginvandring eller asylsökande invandring, för att det finns ingen sådan som egentligen är genuin. Det är ju ekonomisk invandring vi pratar om. Visst är det det? Väldigt många av dem flyr inte för sitt liv, utan de lämnar sitt land för en bättre framtid i Sverige. Absolut, jag klandrar dem inte. Men någonstans så måste vi säga att det här är faktiskt inte ett allemansland. Vem som helst kan inte komma till Sverige. Ledsen, sökte till ett annat land. Men vi har fullt upp med våra egna angelägenheter i vårt eget land. Men det är såklart... Det är såklart viktigt att man gör som Australien, att man meddelar det här tidigt så att de slipper betala en flyktingsmugglare 100 000 spänn, komma till Sverige och sen bli hemskickade. Det finns ju ingen mening med att man har ett sånt system som utnyttjar människor på olika sätt och som framförallt lägger makten hos flyktingsmugglarna. Och Australien, det de gjorde var ju att de sa till hela världen att kommer ni hit illegalt så kommer ni att åka hem. Om ett land inte tar emot er, skickar vi er till Kambodja. De hade ju ett tredje landsavtal med Kambodja. De sa att men, om ditt land inte tar emot er så kommer du placeras i Kambodja. Så betalar man lite pengar till Kambodja för att ta emot illegala invandrare. Och då upphörde i stort sett all illegal invandring till Australien. Då har de istället högkvalificerad invandring. Nej, så det är klart att vi ska ha ett sånt system. Poängen är att det funkar. Och det bevisar att det funkar. Så man kan lära sig av andra länder. Det ser du precis vad du gör. Så att, jag skulle bara säga så här, då i sådana fall så mycket miljöpartister i Sverige som skriver om att de är så goda, fina människor, du och jag onda nu. Och de vill ta emot flyktingar. De får gärna ta emot flyktingar på sin bekostnad. Men det går via skattesidan, tvingar de på alla att vara med på det spelet. Och det är det vi protesterar mot och säger att det gjorde din farsa där och din farfar under kriget. Och det är väl fullt rimligt i sådana fall om någon skriver på papper och säger jag ska under 80 år betala alla kostnader för personen. Ja, fine, fair enough. Ja, och då får du se att de gör det i så fall, för det kommer de inte göra. Men jag har inget problem om man skriver in det i lagen i sådana fall. Då får man väl göra det. Bara någon tar ansvar för det här. Och det är ju samma sak sen om du får anhöriginvandring i nästa steg. Då är det ju ganska rimligt också att säga okej, om du vill ta hit en anhörig då får du också du vara ansvar för att du försörjer någon kommer hit. Det är också ganska rimligt. Det funkar i alla kulturer. Så det är inte konstigt det heller. Ska vi ta upp nästa fråga? Ja. Ja, toppen. Då har jag en fråga till filosofkungen, det vill säga Bad. Och det är inte jag som har skrivit den här frågan, men det är faktiskt det jag har funderat på under hela debatten. Hur förenar man marxism med libertarianism? Det går alldeles utmärkt. Det är så här. Det finns 2 stora filosofer i Europa på 1800-talet som håller upp hjälten. De tror på styrka och de heter Nietzsche och Marx. Man ska inte läsa de 2 parallellt med varandra, förstår det. Problemet med Nietzsche är att hans hjälte är en enskild hjälte, aristokraten som man kallar det, Übermensch som man håller uppe. Och det kan man läsa med en ung grabb alltihop och bli imponerad av. Åh, jag är Nietzsche, jag blir Nietzsche. Typ. Nu funkar ju inte människor som människor, funkar ju i grupp. Vi har bara en stor tänkare från 1800-talet som pratar om en hjältar. Och det är Karl Marx. Och då ska man gå ihåg Karl Marx. Han föraktade svaget någonting enormt. Han pratade om trasproletariatet på Londons gator. Bara 30-talet som han verkligen såg ner på. Han skulle helt förakta dagens bidragsmottagare som bara går och mjölkar staten på grejer. Utan han hyllade riktiga arbetare som skapar ett mervärde. Och hans idé var att proletären som han hyllade skulle slå kapitalisten på kapitalistens eget game. Alltså vara vassare än kapitalisten på att skapa ett mervärde. Om det inte så att proletären inte gör det så är det inte en proletär enligt Marx. Och när vi sen på 90-talet får Lenins experiment i Ryssland, och ryska bönder plötsligt ska liksom skola som proletärer. Det är klart att det fallerade och så fick vi Stalin åt jävla helvete på grund av det. Och det var exakt vad Marx sa. Om du inte kommer till en viss grad i civilisationen, där arbetarens mervärde, kreativ mervärde så starkt, när proletären slår ut kapitalisten, då ska kapitalisten segra. De märks inget problem med. Sen de här andra jävla avarterna fick i Asien, Mao och Pol Pot, det är rena rossojaner. Mao läste aldrig ens Karl Marx under hela sitt liv. Så jag använde Karl Marx, den första boken skrev en autokrat, en marxistisk bok som handlar om det nya klassamhället som det digitala kommer skapa.
Och det jag måste göra då vart jag åker i hela världen och förklara folk varför vissa kommer bli vinnare och vissa kommer bli förlorare. Den digitala revolutionen slår igenom. Den har bara börjat. Jag har knappt sett skymten av den än. Den nya teknologiska patriarkatet kommer, lägg märke till ordet jag sa. Det kommer vara nya män som dominerar det här. Och de kommer bo i de här stadsstaterna och prata om världen. De kommer vara världens makthavare i framtiden. De vi kommer få förhålla oss till i ett lite fattigare Sverige som ska försöka förhålla oss till de här stadsstaterna som kommer att dominera världen. Det krävs en analys som ser människor i grupp för att kunna göra det. Och det är Marx ett utmärkt redskap för att göra det. Är jag socialist? Absolut inte. Okay. Är jag kommunist? Ja. Därför kommunismen är namnet på paradiset. Det är den ultimata drömmen. Men det ska själv inte påtvingas på folk. Lika mycket som man får bjuda in folk till Sverige. Om man vill bjuda in folk till Sverige så kan man bjuda in folk till kommunistiskt samhälle. Om någon skapar det kommunistiska samhället och det är nice, då vill jag bo där. Okay? Men det påtvingade är inte alls vad Marx pratar om. Och ungdomar idag som inte har läst Karl Marx ska behålla käften. För de vet inte vad de pratar om. Men jag måste bara passa på att fråga. Är det inte så att man... Så fort det här har prövats så har det ju bara lett till mer lidande, fattigdom. Det har inte prövats. Vi har inte varit vid den historiska tidpunkten när det går att pröva men det. Ta Kuba som ett exempel. Det nej, det är inte marxistiskt i fem öre. Det är inte det. Men det är klart att han har studerat Marx, alltså Castro och revolutionen och så vidare. Det är ju ett land som är total misär. Jag var ju själv på Kuba i höstas. Alltså det är ett totalt u-land. Alltså, ja. Faktiskt. Det finns en romantiserad bild av Kuba. Det är svinfattigt och människor är misstänksamma mot varandra. Det är ett helvete alltså, Kuba. Men vänta nu, för att komma tillbaka till vad frågan handlar om här. Jag använder Marx som ett redskap för att förstå världen och göra klassanalys. Utmärkta marxister idag, det är personer som Steve Bannon. Han är en kanonmarxist, för det är exakt det han gör. Han beskriver det amerikanska samhället utifrån klassperspektivet. Nassim Nicholas Taleb, som är Steve Bannons idol dessutom, gör exakt samma sak. Alla de här tänkarna idag använder marxistiska redskap för att förstå världen och klassstrukturen. Och eller Tjeckoslovakien och sovjetiska ockupationen, det är fullständigt irrelevant. Ett stalinistiskt jävla misstag första början. Jag hatar Stalin. Jag är inte nordkorean för guds skull. Åk till Albanien, det räcker med att åka dit och gå in och titta de jävla stalinistiska tortyrkammer de hade det i 50 år. Det var ju vidrigt. Om det är någon som slår Hitler i ondska så är det Stalin. Hitler var bara en dum jävla gambler. Stalin var genomsynisk liksom. Jag köper inte det, men man måste hålla isär de här tänkarna. Du kan inte bara göra historiskt för att någon säger att de är marxister och marxister. Det är ungefär som en del social justice warrior-troll där ute idag som kallas marxister. Jag går bara upp till dem och säger, du har inte läst en enda jävla bok. Vet du ens vad grundrisse är? Du har inte läst en bok i hela ditt liv. Hur fan vågar du skita ner Marx namn? Alltså det handlar om. Det här är de stora, Nietzsche, Marx, Freud och Hegel. Är de fyra stora europeiska tänkare för 1800-talet. Och man ska läsa dem tillsammans och genom varandra förstå hur briljanta de är. Och mest av allt är hegelian. För det är Hegel som tvingar att tänka. Det finns ingen jävel av de stora tänkarna som tvingar och nitar mot väggen och säger du har inte tänkt klart. För Hegel säger till dig när du kommer in med en färdig lösning och säger nej, det finns ett ännu större perspektiv och det finns en ännu bättre lösning. Och det är Hegel jag sett mot dig Gustav när jag sett nationen rätt. Det räcker inte. Det är hegelianskt tänkande. Man ser passionen väckas och spard att vi har berört ett ämne som verkligen han brinner för. Men innan jag ber Anton komma upp med nästa fråga. För vi får ju höra mycket av idéanalysen och vad liksom ditt tankegods kommer ifrån. Ja. Utifrån vilka olika tänkare vi hör. Marx, Nietzsche, Hegel bland andra. Och min fråga vänder sig till dig Gustav. Vad har du för... inspiratörer utav gamla tänkare. Vart vänder du dig någonstans när du betraktar världen utifrån vad någon annan tidigare har artikulerat? Jag läste Den glada vetenskapen av Nietzsche när jag var 16 år gammal. Jag plöjde igenom den. Inte på tyska, tyvärr, på svenska. Men jag tyckte det var intressant. Och jag borde egentligen läsa den nu för att man har mognat lite intellektuellt som var 16 år gammal. Men jag gav mig på det där, fast jag har aldrig sett mig som filosof. Jag är inte så intresserad av de stora filosoferna. Jag borde egentligen läsa dem, faktiskt. Men, Nietzsche är en skitbra start för han är tillgänglig och skriver så jävla bra. Grymt. Läs Nietzsche. Börja där. Jo, det, är alltså, det är klart att det är intressant i filosofin. Och det är klart att jag kommer läsa många av de här böckerna. Jag har många av dem hemma också, Platon och så vidare. Men hittills så har jag ju varit mest fokuserad på politik som sådant och inte filosofin. Men det finns säkert en tid i mitt liv där jag kommer... att verkligen ta tid för att läsa de stora filosoferna. Absolut, det ska ju varje person göra någon gång i sin livstid för att ha någon form av hum om vad de stora konflikterna är inom filosofin. Så att, men jag är inte filosof.
Ja, jag kan ju bara tipsa alla bildningshungriga om att ni kan ju skippa andens feminologi i alla fall. Den är kärv. Den är förbannat bra. Och det är där också nationalstaten föds. 1807 kom den ut. Nästa debattfälle mellan Anton Stigemark i Blåringhörna och Alexander Bard. Men självklart har jag läst kommunistiska manifestet, det ska jag säga. Men det är ju så kort och enkelt. En ganska tackig bok faktiskt. Synd att Marx skrev under den. Jag skäms om det. Ja. Håller med om det. Kapitalet som gäller, eller? Ja, och grundris är jävligt bra också. Ja. Vi tar nästa fråga till Gustav. Gustav, vilken är din bästa vision om hur Sverige är om 30 år eller ännu längre bort? Ja, det var inte en enkel fråga. Det är en otroligt bred fråga. Och som jag sagt tidigare i den här debatten, alltså, väldigt mycket av de här avarterna som kommer från ett modernt och delvis för lyxbetonat samhälle, alltså feminism, mångkultur, politisk korrekthet, det här kommer ju i samhällen som vältrar sig i överflöd och möjligen alldeles för mycket lån. Så att allt det där kommer förmodligen vara borta i framtiden eftersom vi kommer att ledas in i någon form av kris. Alltså oavsett vilka som styr så kommer Sverige gå in för en ganska brutal framtid. Och då kommer inte finnas någon tid över att gå runt och vara förment tolerant eller feminist eller politiskt korrekt. För det kommer ha riktiga problem att lösa. Så att jag önskar att vi kan skruva ner Sverige lite från masspsykoser och hysteri i utbildningsväsende. Jag önskar att vi inte har ett konsensussamhälle som idag, som leder till att människor inte vågar öppna käften överhuvudtaget. Jag önskar att vi på olika sätt är väldigt, väldigt annorlunda från idag. För att dagens Sverige är ett konsensussamhälle som slår ner på fritänkare. Det är därför jag och Alexander Bard är kontroversiella. Alltså vi är väldigt, väldigt kontroversiella i Sverige. För att vi passar inte in i det här svenska konformistiska tänkandet. Jag önskar att om 30 år välkomnas att man är en utmanare, en nej-sägare, någon som, ja, en maverick, vad det nu kallas på svenska. Sådana vill jag se i Sverige om 30 år. Och det är en del av allt det här som jag tror skapar ett väldigt starkt samhälle där man inte blir kränkt och skadad av att någon säger någonting som du inte håller med om. Så det är en del i allt det här, yttrandefriheten. Den tycker jag är bland det viktigaste som finns. Och det är bara en aspekt av allting. Men yttrandefriheten måste tillbaka till Sverige. Annars kommer vi aldrig kunna få en politik värd namnet. För om vi inte diskuterar sakerna så kommer vi aldrig kunna veta vad som är rätt lösning. Så olika yttrandefrihetsinskränkande lagar som hets mot folkgrupp ska bort. Allt det måste bort. Alltså vi måste vara yttrandefrihetsfundamentalister igen. Som amerikaner. Det finns ju ingen hets mot folkgrupp. Nu kan säga vad som helst i USA. De dyrkar yttrandefrihet. Det är klart att de också har fått politisk korrekthet i många delar av USA, men du har rätten att säga precis vad som helst i USA, när som helst, hur som helst i stort sett. Det är ju en del av deras grundlag och First Amendment är väl till och med specifikt yttrandefriheten, att du har rätt att säga vad som helst i det här landet. Så att du måste gå i den riktningen först och främst. Vad kommer det leda till? Jo, att väldigt mycket av de avarter som vi har infört i Sverige kommer bli genomskådade. Alltså det kommer bli avslöjat som lögner när vi får diskutera de här sakerna helt öppet. Att du kan ha hur många kön som helst och att Sverige finns egentligen inte, svenska finns inte. Allt det där kommer bli avslöjat som lögner i ett sånt samhälle. Exakt vad det leder till är ju svårt att säga, alltså vilken politik det leder till. Men det kommer bli ett väldigt mycket mer normalt land, Sverige. Som påminner mycket mer om andra länder faktiskt. Så genom att vi inför lite mer yttrandefrihet i Sverige så kommer Sverige att närma sig världen på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. För idag ser Sverige faktiskt som ett dårhus. Det är inte en överdrift. Det räcker att resa till vilket nordiskt land som helst. Så skämtar man ju om Sverige. Om man inte skämtar om Sverige så är man bedrövad över hur Sverige ser ut. Någonting av de två är det alltid. Kan resa till vilket land som helst i Europa. Och folk kommer tycka att Sverige är ett politiskt Nordkorea. Ibland lite på skämt, ibland mer på allvar. Men Sverige kommer bli väldigt mycket mer ett land i Europa och i världen när vi inför yttrandefrihet i det här landet. Vill du kommentera på svaret? Nej, jag håller med om det här. Jag med om. Alltså, yttrandefrihet är det vi slåss för idag. Ja, det är på 80-talet vi får den här farliga grejen vi ska se upp med. Det är från Rousseau. Som kommer från svenska vänstern och äter sig in. Det ska ni se upp med om det är höger också. Och det är idén att vem som talar är viktigare än vad som sägs. Jag är fullständigt ointresserad av vem som säger någonting. Jag är intresserad av det som sägs intelligent och lär mig någonting. Jag kan lära mig av alla. Och det är det som är yttrandefrihetens stora vinst också. Den i sig som princip är skitviktig. Så jag försvarar den exakt som den är, rent etiskt. Men mervärdet att samhälle med yttrandefrihet har faktiskt att göra med det jag slåss för, det kosmopolitiska. Och det är helt enkelt att ett samhälle där alla kan tala öppet och fritt så lär sig alla varandra.
Köp aldrig att någon säger, nu får inte du prata längre för nu ska den personen höras istället. Köp aldrig de argumenten. Utan säg, varför ska den personen höras? Vad har den personen att säga som inte jag redan vet? För det är så jag lär mig och vidgar mig och blir tolerantare och smartare och intelligentare. Och det är alltid svaghet och dumhet som är fienden. Ingenting annat. Ja, men då har jag en fråga till Bad här. Jag kommer omformulera den här frågan lite från hur den är skriven. Men den handlar väl egentligen om undanträngningseffekter i ett samhälle. För du pratar ju mycket om migration och det är högutbildad arbetskraft och ska in och, som ska in och röra på sig och så vidare. Men vad händer med människor som trängs bort när de här eliterna stormar fram? Vad händer med de människor som bor i ett samhälle och så kommer det in nytt och välutbildat folk och tar funktioner som de annars skulle fylla? Nej, för så, det stämmer inte. Det finns en väldigt enkel princip. Det är till och med mer i partiprogram. Och det, om det finns en person i Sverige som kan ta det jobbet ska den personen ha jobbet. Okay? Om vi importerar arbetskraft i Sverige för de är välutbildade och ger mer värde. Då ska du komma ihåg en sak och det är att varenda person som får ett jobb i svensk exportindustri skapar där inom 4,5 jobb till. För varje person som sitter i ett högteknologiskt företag idag och skapar ett stort exportvärde där Sverige är ledande inom den sektorn och exporterar så betyder det att den personen kommer att ha familj, de behöver lärare, de behöver läkare, de behöver affärsmän omkring sig, de behöver revisor för privatekonomin, de behöver definitivt en parterapeut, den industrin växer. De behöver allt möjligt. Alltså, det dynamiska utväxten av en ekonomi är inte ett nollsummespel. Ekonomi är, påminner om ekologi, dynamiska system. Och det betyder att ju fler som jobbar produktiva jobb inom exportsektorn kommer i sådana fall få Sveriges ekonomi att växa. Problemet vi har idag, sista 10 åren, är att vi har haft nollräntor. Vi har fått en jävla stor svensk konsultindustri med konsulter som jobbar åt bankrutta landsting och kommuner. Och det här kommer braka fullständigt. När den stora krisen kom på 2020-talet i Sverige så kommer vi upptäcka att när räntorna går upp och samtidigt vi drar ner skatterna för vi kommer inte betala skatter om vi inte får någonting för dem längre. Då kommer vi plötsligt landstingen gå bankrutt och en jävla massa kommuner. Drygt 200 kommuner i Sverige lever farligt idag. Där integrationsbelastningen ligger på det här ovanpå det andra de inte klarar av att åta sig. Och när du får det här jävla trycket då kommer inte skattebetalarna köpa att de betalar de enorma skatterna vi gör i Sverige med tanke på hur lite man får ut av det. Och då kommer det smälla rejält. Vi har massor med låtsasjobb som ges till vanliga svenskar idag. Och de kallas konsulter. Och landstingskonsult ska du se upp, för då är ingen men, framtid. Men du inser att de här konsulterna sitter i London, Stockholm, de här storstäderna som ju är påstått rikare än andra delar av landet, men det är där de här pappersvännerna finns. De finns i hela landet. Ja, Sverige, men en överrepresentation i storstäderna, nej, absolut. Ja, men tech startup-scenerna som är bättre som driver på nya jobb i Sverige idag i alla fall, där det vidgar, och de storföretag som växer i Sverige idag. Investerat i företag som Assa Abloy, de har uppfunnit digitallås. Svenskarna är först i världen att köpa digitallås. Det är en jättesmart idé, för du kan släppa in 1000 främlingar i ditt hem och bli koll på alla och våga göra vad du vill. Det är sånt jag gillar. Jag gillar alla idéer som öppnar upp människor och nya relationer där det är tryggt och säkert. Och det är sådana idéer som svenska företag är genialt bra på att knäcka. Den där jävla digitala som kommer att exportera hela världen. Det är en typisk briljant svensk uppfinning. Assa Abloy skriker efter fler programmerare, kodar allting de måste få in för att de ska kunna växa. Då kan de växa och de betalar företagsskatt i Sverige och då betyder det att fler får jobb i andra sektorer. Så ekonomi är dynamiska fenomen, det är viktigt att förstå det. Och låtsasjobben får man tyvärr när man har nollränta. Och det sitter en massa människor som skyddar varandra i en stor offentlig sektor som var i Sverige. Jag ska tippa att ungefär 30% av alla jobb i Sverige idag är tyvärr luftjobb. Mm. Oftast i offentlig sektor med konsulttjänsterbundna. Och de kommer rika när skatterna trycks ner och samtidigt räntorna går upp. Och då kommer de människorna vara sura och förbannade. För de lovar att de skulle få alla sina 3 kåkar och sina Thailandsresor. Och då äktenskapet skulle funka no matter what som händer fast gubben eller kärring går ut genom dörren. Då kommer den riktiga existentiella krisen. Och den tror jag vi behöver. Mm. Behöver en urblåsning. Och jag kan bara lägga till här, för jag håller med dig helt. Att när den dagen kommer och de här konsulterna inte kan fakturera, överfakturera, vilket alltid fallet ett landsting eller en kommun, då kommer folk skita fullständigt i vilken titel den här konsulten har haft. Om det varit chief konsult över hela Stockholm. Det är totalt ointressant i ett samhälle som behöver skära ner och i ett samhälle som går in i en kris. Folk struntar i titlar, folk struntar i när visitkort, utan folk kommer fråga vad du kan bidra med. Exakt. Och de kommer vara lika oanställningsbara som många av de invandrare vi tar hit som är analfabeter. Alltså ingen kommer bry sig om vad de har gjort tidigare. Utan det kommer finnas behov av människor som kan någonting konkret, lösa konkreta problem i ett samhälle som går in i en kris. Och den mest eftertraktade yrkesgruppen i ett sånt samhälle, det är inte managementkonsulter.
Utan de ses ju som form av parasiter eller skurkar som bara överfakturerar offentlig sektor. Och många av dem är faktiskt så cyniska att de vill ju bara ha offentliga aktörer. För de vet att det är alltid någon som slösar bort andras pengar då. Du kan debitera en kommun eller ett landsting 10 gånger så mycket som du kan debitera ett privat företag. Många sätter upp företag bara för att pungslå svenska skattebetalare genom att fakturera offentlig sektor. Extremt cynisk yrkesgrupp. Jag längtar tills de blir arbetslösa. Alltså, kommer fira alltså. Mm. Där då. Mm. Och då kan vi sänka skatten. Jag håller med dig fullständigt här, Gustav. Och jag vill bara lägga till då på frågan att då kommer jag åtminstone stå där och säga att men ställa du, om du satsade hela din karriär på att vara landstingskonsult här. Och så kommer det en pakistaner som programmerar till helvete och han kommer tyvärr hjälpa svensk exportindustri medan du är värdelös. Då kommer jag försvara att pakistanen kommer till Sverige, för det är fan enda chansen att kunna omanställa landstingskonsultet i något jävla jobb sen. För att du måste ha en levande ekonomi som växer, och exportindustrin kommer ingen våga peta på när krisen kommer, för det är fan det enda hela vi har i det läget, för det är det som drar resten av ekonomin. Så att det kommer bli rörigt på 2020-talet. Ni börjar se nu bilderna av vad som kommer att hända. Okej, vi har tid med 2 till frågor, så välj väl, Anton. Uff, ansvaret är tungt här. Vi tar en fråga till Gustav, och jag kommer inte tolka den här, utan jag kommer tvärtom läsa innantill. Jag uppfattar din syn på kulturen, svenskheten, som statisk. Är den det? Och vad är din vision av vad svenskheten kan, kommer och bör bli? Nej, alltså svensk kultur är inte statisk. Det är klart att Gustav Vasa är en del av svensk kultur. Det är vikingarna också. Det är Ted Gärdestad. Det är Abba. Alltså allt är en del av svensk kultur. Det är under tusen års tid. Så det är klart att svensk kultur hela tiden förändras. Beroende på olika personligheter som träder fram, som är duktiga inom musik, konst, kultur, olika kungar. Så att svensk kultur går inte att sammanfatta som gör den statisk, eller som gör att den är nödvändigtvis samma sak för 500 år sedan eller för 100 år sedan eller 1000 år sedan, utan det är ständig förändring. Men det är det som är en del av kulturen. Alltså kultur är en odling. Det finns inget konstant med kultur, men det finns ändå någonting som binder ihop allt det där till svensk kultur. Lika mycket som det är svenskt att åka ut till, vad vet jag, skärgården och ta det lugnt. Det är ibland med svenska vi kan föreställa oss. Så är det också svenskt med vår historia är också en del av Sverige. Så att man kan inte säga att det är statiskt på det sättet. Men det gör ju heller inte att svensk kultur inte existerar, som vissa säger. Men eftersom det inte är statiskt så finns det ingen svensk kultur. Utan det har alltid förändrats. Utan det är att dra helt fel slutsats. För alla kulturer inspireras av andra kulturer. Man lär sig av varandra. Man importerar mycket från varandra. Men det är alltid på frivillig grund. Det är ju en del av kulturen. Annars blir det ju inte kultur. Alltså om vi har massinvandring från ett land som vi inte har något kulturellt utbyte med, så kommer det bara växa fram 2 olika kulturer. Det blir inte en del av svensk kultur. Vi har inte haft något kulturutbyte från Somalia, Irak eller Afghanistan, trots att de har skickat hur mycket invånare som helst till Sverige de senaste 15 åren. Det finns 0 kulturutbyte. Så det har inte blivit en del av svensk kultur. Däremot så har vi implementerat väldigt mycket från Tyskland eller från andra länder utan att de ens skickade några invandrare. Jag menar, du kan ju faktiskt ha ett kulturellt utbyte utan att du behöver ha invandring från de länderna. Så svensk kultur är inte statisk, men den existerar. Den existerar över tid. Över 1000 år har svensk kultur existerat på ett eller annat sätt. Ja, min enda skillnad är att mitt grepp om svenska är rörligare än så. Och det är för att även i historien så har Sverige varit ett land som har stort utbyte i resten av världen. Från Särkland och vikingarna och deras utbyte med araberna. De var ju bra på att göra ryssar till slavar och sälja ryssar till araberna och tjänade feta pengar på det. Så att vi har haft kontakt med Mellanöstern inom historien också. Det finns mycket jo, sånt. Absolut har vi det. Men jag tror vi båda älskar historia. Och jag älskar historia för att det ger mig stark identitet. Jag känner mig stark när jag läser min historia, mina rötter, mina föräldrar, var de kommer ifrån. Och jag är bland kulturell från början alltihopa. Och vi var välkomna till Sverige när jag var liten och alltihop. Och sånt där. Jag tycker det finns massor med kvalitet med Sverige också som vi slåss för att försvara, både du och jag. Så att, men jag ser en mer kosmopolitisk värld överhuvudtaget. Så att världen kommer också förändras, att bli mer resande, mer kontakt med olika kulturer. Och därför pratar om det membranet. Jag tror ett intelligent sätt att förbereda Sverige på att ha levande, starka kontakter med omvärlden. Så the jury is still out, som det heter på engelska, när det gäller vad vi har. Det jag skulle säga däremot kulturellt som definitivt kommer ändras, så att vi kommer bli tvåspråkiga. Och det ses som en fördel. Jag är inte dugg rädd för att vi behöver prata mer om engelska i Sverige. Vi kommer göra det. Och då ska vi titta på de länder som är tvåspråkiga och upptäcka att det är fördel mot att vara monospråklig. I USA och England har problemet att de bara pratar engelska. Men om du åker till exempel till Quebec i Kanada,
som just nu är centrum i världen för machine learning-utveckling. Quebecs ekonomi boomar som satan. Och när man kommer till Montreal, som heter på franska, eller Montreal på engelska, och landar där, så upptäcker man att det finns en jävla bra idé. Och Quebecois pratar mer franska än någonsin. Det är deras eget språk. Men de pratar också perfekt engelska och pratar med omvärlden. Och det är, tror jag, en bra modell för vår del av världen, de skandinaviska länderna, för Tyskland och Holland, att se fram emot att vi har engelska som ett gemensamt språk som vi kan prata med omvärlden med. Jag ser dem slåss för mina artister jobbar med att de skulle bryta på skandinaviska språk när de sjöng. Och slåss för rätten att tala Scandinavian English. Vi är inte British, vi är inte American. Vi har vår egen dialekt av engelskan. Men att vi dessutom har det svenska språket, det är det fundamentala svenska kulturen. För du uttrycker din kultur på det lokala språket. Irländarna kvar gaeliskan av den anledningen. Det är skitsmart att göra så. Vi vet nämligen också att små barn, att barn som pratar minst två språk när de är små blir intelligentare än de som bara pratar ett språk. För de tänker i flera olika dimensioner första början. Så att jag är för ett Sverige som blir både engelsk och svensktalande i framtiden och tror vi vinner på att lägga upp det. Ja, absolut. Jag kan bara hålla med om allt och gärna ett språk till. Alltså språk är en tillgång. Och i Sverige idag, kan du inte engelska så är det ju knappt anställningsbar ens i de enklaste jobben. Så det är ju bara korkat att inte premiera att folk ska lära sig engelska. Då är man ju riktigt, riktigt korkad egentligen sagt faktiskt. Gärna ett språk till. Förr kunde ju faktiskt folk ett främmande språk. Men idag är det ju ytterst få som talar någonting annat utöver engelska. Det är beklagligt. Jag läste tyska. Försöker lära mig lite finska också. För jag bodde där ett tag och det har bara varit en tillgång för mig. Att kunna fyra språk hyfsat. Alltså svenska, engelska, tyska och finska. Så allt det där kommer att vara tillgångar och det inkräktar inte på något sätt på min nationella identitet att jag kan andra språk, utan tvärtom får jag en ökad förståelse för svenskan och kan se var svenskan skiljer sig från andra språk, vad vi har lärt oss från andra språk och så vidare. Så att det är ju någonting som öppnar en nyckel också till min egen kultur. Mm. Och så är det när jag jämför med andra kulturer också, att ha bott i andra länder. Det får ju göra att man får en ökad förståelse för vad Sverige är när man kan jämföra likheter, skillnader med andra länder. Så återigen, det där är absolut ingenting som nationalister skulle vara emot, utan det är bara idioter som kan vara emot en sån sak. Ja, en sista fråga. Ja, kvällens sista fråga. Det inkom en fråga riktad specifikt till Bad på förekommen anledning av dina kommentarer om kön. Och då är det någon som frågar om du anser att ras bör betraktas som en social konstruktion eller en biologisk realitet. Då kan jag svara på det att kön är det så med att 95% av alla människor är väldigt bekväma att vara kvinna eller man. Ungefär 95% tycker det är väldigt förvirrat att prata om något annat. Ungefär 5% av befolkningen är androgyna och de flyter lite däremellan. Och de är så regel i alla kulturer en tillgång. De är första smörjmedlet mellan de två andra extremerna. Inre kretsen och yttre kretsen som det heter i tribalantropologi. Det är för de flesta kulturer så lever män och kvinnor väldigt åtskilda. Och det vi gjort i vår kultur har gjort ett stort socialt experiment och det att vi blandar män och kvinnor i alla miljöer hela tiden konstant. Och det är historiskt extremt unikt. Det ska vi ha klart för oss. Jag har alltså ingenting emot badhus som bara har män på vissa kvällar och bara kvinnor vissa kvällar. Det växte jag upp med själv och det var ganska sunt. Slapp man ha badkläder också. Jag håller helt med. Det är minsta problemet i dag. Jag tror på könets. Jag tror att kön kommer komma tillbaka ett starkt. Just för söka identiteten starkt. Du är både inne på att en andlig kris och den existentiella frågor. Därför mot individualismen, mot välfärdsstaten, mot konsumtionssamhället och mot ett sökande efter stark identitet. Det existentiella frågor vi pratar om. Det är lite Heidegger här. Liksom. Och det är vi för både du och Gustav. Och det skulle jag säga att könet kommer komma tillbaka. För det är en stark identitet att vara man eller kvinna. För mannen är också beroende av kvinnan och kvinnan beroende av mannen. Vi blir bara människor tillsammans i slut. Men de androgyna har en roll där och de får gärna finnas däremellan. Och då kan jag säga att det finns en liten grupp människor idag som tack vare hormon- och operationsbord kan få byta kön med. Jag tycker det är ganska spännande att folk vågar gå så långt och göra de experimenten. Och jag har följt några personer som gjort sådana transitioner och väldigt lyckade. Så att några få människor är det bra för. När det däremot blir en standard att autistiska tonåringar som sitter narcissistiska på Instagram och inte får någon uppmärksamhet längre men får massor med uppmärksamhet när man pratar om att ska byta kön och lägga sig på operationsbord och ta hormoner när de är 14 år, då är det ett tecken på ett samhällelig kris för mig. Okay. Det är någonting helt annat. Det är för mig autistisk diagnos hur donar om det. Och då har vi ändå problem med för mycket psykiatriska diagnoser. Jag skulle säga så att även om vi just nu har låg arbetslöshet i Sverige, det verkar vara högkonjunktur. Det jag oroar mig för i Sverige är att över 1 miljon svenskar idag käkar antidepp. Det är sjukt.
Det är sjukt att miljontals människor i vårt land sitter och plockar i sig piller för att kunna operera och fungera i vanliga sociala miljöer. Det är jättesjukt. Det är den debatten vi borde ha idag. Den existentiell katastrof vi pratar om där. Och den blir inte bättre av att få en ekonomisk kris på 2020-talet. Jag tror frågan riktade in sig lite på huruvida du får ett utfall ifall det beror på den fall rasen är en social konstruktion. Eller fall alltså, utfallet Homo sapiens slog igen dem andra hominiderna. Vi har inga spår kvar av dem. Den sista döden är 15 år. Så blir Homo sapiens kvar. Homo sapiens har ett enda ursprung. Det går 40 000 år tillbaka. Det var ungefär 2 000 personer efter en supervulkanutbrott. Vi är alla anses från dem. Jag hittar inga belägg för att det finns en större skillnad i ras, väl intelligens eller andra saker med olika människor. Utan det handlar bara om hur våra käkat och växt upp. Vad för föräldrar. Min egen svarta brorsa, professor mikrobiologi, han bevisar det för mig. Så för mig är det helt ointressant att prata. Däremot kan ras mycket väl finnas i framtiden. För en av grejerna som kommer hända de närmaste 50 åren att vi kommer få designer superbabies, den nya överklassen, ska ha sina små perfekta A-barn i laboratorier. Så vi kommer få raser. Och det är det jävliga som vi har framför oss. Och jag ser inte att vi kommer förhindra att det kommer hända. Så ras är ingenting vi har idag ironiskt. Glöm inte också sagt att Gud finns inte heller. Vi kommer förmodligen försöka bygga Gud i framtiden. Och vi kommer bygga Messias och vi kommer bygga raser. Jag bollar över till Gustav. Spelar biologi roll för gruppen, för utfallet du får? Jo, men absolut gör det. Det är ju ett faktum, det är en realitet att förhålla sig till. Och det är inte särskilt dramatiskt. För att när jag flyttade till Singapore fick jag fylla i ras. De kartlägger ras hela tiden. Så du får fylla i på Singaporeanska migrationsverkets hemsida vilken ras du tillhör. För de är väldigt måna om att ha statistik på precis allting. Och det beror ju på att de har tre olika etniciteter eller raser eller folkgrupper eller vad vi nu kallar det för i det landet. Men så vill de också kolla på vad folk tillhör som kommer dit. Sen är det upp till mig själv då att välja i listan. Men i USA pratar man ju också helt öppet om ras. Jag tror inte att det är problematiskt att man erkänner att det finns olika raser. Eller etnicitet. Det har ju blivit ett ord i Sverige. Ras, det låter ju otroligt hemskt. Man kan säga etnicitet. Men runt om i världen så är det otroligt många länder som tycker att de ska föra statistik på det här. Så att jag ser det inte som så kontroversiellt egentligen. Jag ser det då som problemet i USA är rasfrågan i USA. De fastnar den hela jävla tiden. Jo, identitetspolitiken har ju spårat ur fullständigt. Ja. Det är identitetspolitikerna som vill ha kvar rasbegreppet och slåss för att behålla det mest av alla idag. Och det är därför jag tycker att det är bäst att slippa det. Jag var i Rwanda till exempel nu i våras och jobbar där. Och det är land i Afrika som bara exploderar just nu. Och de förbjöd helt enkelt raskategorin. De förbjöd Tutsi, förbjöd Tutsi. Så vi är Rwandier, punkt slut. Och det var faktiskt en radikal grej efter sitt folkmord de behövde göra. Men shit vad det funkar bra att göra också. Så att det finns mycket att vinna på att ta bort och säga, är det här väsentligt eller inte? Och bara för att visa på hur sjukt det kan bli kan jag säga att ni vet det begreppet Caucasian på engelska. Man är vit, man Caucasian. Okej, okay. Nu har de kommit på att våra rötter är inte Kaukasus. Så nu måste de på ändras igen och vad det är för någonting. Och i och med att de här rasbegreppen ändras till betydligt, de är så jävla luddiga att det förmodligen är det minst intressanta med människa, vilken hudfärg människa har. Jag ska säga att det är minst intressant av allting. Om du bara byggt identitet på vad du har för färg på huden, då har du en jävligt svag identitet. Det är fan vad du har in i skallen och vad du har för bakgrund som är intressant och vad har du att berätta. Det är faktum att länder som är mångetniska, för dem är det inte så kontroversiellt att nämna ordet ras eller race eller vad vi ska kalla det för. Men i Sverige är det otroligt kontroversiellt för att vi har varit så etniskt homogena att vi inte har behövt diskutera den saken. Det är det som är själva anledningen att det har varit världens mest homogena land, Sverige. Hade vi haft samma bakgrund som många mångetniska länder så hade förmodligen det här ordet varit mindre laddat idag. Men i Sverige är det ett förbjudet ord enligt etablissemanget. Men det behöver inte vara så kontroversiellt eller dramatiskt. Nej. Och jag tror att i takt med att Sverige... För mig är det bara att det är så perifert. Det är det minst intressanta. Absolut. Man ser ju inom vissa statsvetenskapliga undersökningar över att folk röstar utifrån gruppidentitet eller den gruppen. Som man kommer jo, det är uppenbart. Ifrån. Kolla Obama. Ja, men de röstar ifrån alla möjliga jävla kategorier. De kommer från intressesfär eller gemensamma intressen, socioekonomisk bakgrund och så saker. Det här just med hudfärgen är de minst intressanta sakerna. Och i USA är det så jävla infekterat och det är det som är problemet med den amerikanska debatten också. Därför att då har det blivit att vissa raser är offer och andra raser är förövare. Och när du börjar med förövare och offer i en kultur, det är bara på väg neråt. Det går inte att göra någonting med det. Det är bara ett helvete. Jag kan ge ett konkret exempel på det. Och det är att en nigeriansk invandrare som kommer till USA idag, en väldigt svart nigerian, kommer garanterat inte bo i en stadsdel med afroamerikaner.
För de vill inte bli förknippade med slavättlingarna och med den mentaliteten. De flyttar istället till stadsdelar och bor med andra vita amerikaner och sen jobbar de stenhårt och pluggar jättehårt. Och vi kommer se massor nu med afrikanska invandrare och andra nationer i USA som kommer gå ut och vara konservativa republikaner och inte vilja ha någonting att göra med afroamerikanska agendan. Det är jätteintressant att se sån utveckling. Därför det betyder att människor är faktiskt, när de är ute och reser i världen och vill någonstans och vill någonting för sig själva och sina barn, då vill de fan inte bo i några kvarter med människor som gör sig själva till offer och beroende av bidrag. Mm. För det är gift. Det vet människor om. Och de som vill uppåt och framåt, de möter med öppna armar vad jag möter om världen. Det är de jag studerar den här boken, för det är framtidens vinnare. Och det är de vi måste ha berätta historien om, för det är modellen för de som har det svårt och tuffare i världen. För det enda sättet att få de som har det svårt och tufft i världen att resa sig, det är att det finns hjältar som lyckas. Och sätter man upp dem och säger, du kan också göra det här. Det finns inget annat sätt att få människor att resa sig. Det är därför hjältesagan i vår tid är så viktig. Och var hjältesagan än kommer ifrån, man, kvinna, familj, vad du vill, klan, vad du vill, som lyckas någonstans i världen. Och då menar jag att lyckas att de snyltar på någon annan eller på andras tillgångar, utan som lyckas skapa ett mervärde och hålla ihop och bygga ett starkt fungerande samhälle. Det är en bra story som andra kan lära sig av. Jag är inte rädd för styrka, var den kommer ifrån. En applåd av fall. Jag tänkte, har du en sista replik på det? Eller nej, absolut. Jag menar, jag kan sympatisera med i stort sett allt det du säger. Och jag har inte mycket att tillägga. Utan jag menar, en story, någonting, något som ger hopp åt människor att du kan lyckas. Att det finns någonting bättre än det här deprimerande vakuumet som många människor lever i idag, där du ska dyrka medelmåttighet eller svaghet. Alltså, ett sånt alternativ måste ju presenteras i varje civiliserat framgångsrikt land, att det finns någonting värt att kämpa för som är större än din egen konsumtion, din egen meningslöshet. Och jag tror stenhårt på det här. Vi kommer se en sån utveckling framöver där individualismen kommer bli död och du istället får kämpa för någonting betydligt större, oavsett om det är din familj eller dina vänner eller politiskt, samhället, vad det än kan vara, så kommer människan söka någon form av kollektiv att kämpa för. Jag tror att nationen kommer se en otroligt stark renässans nu framöver. Efter att blivit så bespottad och förlöjligad och nästan dödförklarad, så har ändå nationen överlevt. Det pratade vi om i början av samhället, att trots att man förklarat att svensk kultur knappt existerar och svenska finns nog förmodligen heller inte, så visar det sig att nationen är intakt, den överlever över tid. Det är inte den enda identiteten vi ska ha. Vi kan ha många olika identiteter som inte är i konflikt med varandra, men nationen kommer att vara på frammarsch. Den är över hela världen, den är över hela Europa. Den kommer vara det i Sverige också. Det är vad jag tror på. Och det här individualismens årtionde, eller möjligen de två första årtiondena nu som vi lämnar bakom oss under 2000-talet, det kommer vara dödförklarat ganska snart. Ja, håller med. Okay. Tack. Tusen tack. Tack igen. Passa på att tacka Jonas här som har dragit igång det här också. Ett stort tack Jonas för att du gjorde det här möjligt. Tack. Vilken kväll! Tack. Tack så hjärtligt för att ni kom, och innan ni går så vill jag bara säga vad det är som Alexander Bard hela tiden har knackat bredvid sig när han har gjort sina källanvisningar här i debatten. Så är det till hans nyutgivna bok Digital libido, som handlar om sex, makt och våld i nätverkssamhället, och som har legat till grund för hela den här debatten. Så om ni inte redan har läst den, så är den väl värd att inhandla. Ett stort tack för att ni kom hit, och på vägen ut, om ni är intresserade av vad jag har skrivit och vad Anton Stigemark har skrivit, min kollega på Palestra Media, så har vi vårt bokbord precis till vänster utanför entrén där. Och där kan man också, om man vill, lämna en frivillig donation till Palestra Medias verksamhet, som bärs helt och hållet av frivilliga donationer. Vi har ingen övrig inkomst. Tack så mycket!